Välkomna tillbaka till Uppesittarkväll, programmet som alltid fortsätter eftersom att det evangeliet vi sprider här, investera lönen, se till att den växer. Det gäller ju egentligen varje dag, även fast vi bara sänder en månad, höll jag på att säga, en gång i månaden. Ja, det får man väl säga. Och jag tycker någonstans den här krisen som vi ändå har haft och gått igenom nu har satt lite grann saker och ting på sin spets, bara som en liten utsvärning på det där. För att ofta så pratar vi om att månadsspara, och det är väl liksom rimligt i och med att lönen kommer in en gång i månaden. Företagare har haft jobbigt nu när lönen ska betalas ut. Det har varit jobbiga tider. Men när lönen trillar in och så sparar man månadsvis för att man betalar sin räkning månadsvis och sådär. Men aktiviteten hos oss, hos er, har gått upp dramatiskt. Kanske lugnat sig lite grann, men varit dramatiskt under den här turbulenta tiden. Och jag tror att många har gått över från att månadsspara till att veckospara, till att dagsspara, liksom dela upp den här slanten. Vi återgår kanske till det här månatliga, men som du sa här, att diskutera och prata sparande. Nu är det många som liksom är ännu lite mer aktiva. Ja. Jag känner att jag har hamnat mittemellan en väldigt härlig energi här. Eftersom att du programleder med mig, Niklas, när det är uppesittarkväll här. Och sen så har vi en blixtinkallad Twittersoffa i form av Axel Karlsson från Nordnet som fick typ 47 minuter på sig att komma hit. Mm. Det gick ändå helt okej. Ja, du hann ju ändå hit med andan i halsen och kan nästan trycka i dig en liten sallad där också. Ja, det gick fort. Jag har aldrig ätit en sallad så fort. Ja, det ligger lite blad här. Jaha, hörni, varför är det vi brukar samlas här? Jo, det är ju för att peppa och inspirera kring vad man kan göra med lönen. Och en grej man kan göra med lönen, det är ju att köpa aktier. Och det tror jag att de flesta av oss tre, eller alla av oss tre, gör. Mm. Och därför så passar det väl lite bra idag att vi kan tisa om och berätta att idag är det lite bolagsspecial. Vi kommer att träffa tre olika bolag idag. Storytel, Cibus och Tobii. Eller säger man Tobii? Det Tobii. Är... Man säger Tobii. Tobii. Då fick jag till. Men jag tycker att det ska vara Tobii. Uh-huh. Men när man pratar med VD Henrik då får man liksom bekräftat för sig att det är Tobii. Mm. Inte Tobii. Då får man rätta sig. Fast vi kanske kan få dem att ändra sig. Kanske det vi lyckas med nu. Men då kan vi passa på att uppmana tittarna att antingen via Twitter då under hashtag uppesittarkväll eller skicka in till @FNTV på Instagram eller skriva i YouTube-chatten om man har tittarfrågor till något av de här tre bolagen. Det är väl ett perfekt tillfälle att komma nära bolagen. Och ska vi unna oss med versaler och skriva fråga i flödet ifall det blir ett massivt flöde? Vi vill ju ha ett massivt flöde. Vi versaler gillar ju... jag generellt också. Ja, det... Axel twittrar ju bara i versaler. Så att det... Ja, det är många som frågar varför skriker du? Jag bara, ja, jo, men det kommer så. Mm. Ja, du brukar twittra nyheter från Bloomberg. Det... Men en sak som du sa där, att folk började veckospara, jag tror att det var liksom en sak. Det blev så volatilt. Om man kanske tog ut lite pengar från börsen så är det så himla svårt att tajma varför man månadssparar. Så att jag gjorde också det själv liksom. Tog ut lite och sen så stoppa in det veckovis eller ibland flera gånger i veckan för att liksom dra ut över tid, för det är så svårt att pricka botten. Jag har aldrig varit så aktiv. Jag har aldrig någonsin varit så aktiv som jag varit under den här perioden. Nej. Och som jag sa förra gången, jag har aldrig köpt så mycket som jag har gjort under den här nedgången också. Men jag började redan 24. Mm. 24 var 4,31 på börsen, det största fallet sen Brexit. Men det var fortfarande rätt länge till 16 mars när det bottnade. Mm. Men jag tror aldrig att jag kommer gå tillbaka till en pre-coronanivå utan att det är en förhöjd aktivitet. Ja. Kanske inte som under de blodigaste dagarna, men ändå någonstans att det är en högre aktivitet än innan, tror jag. Hur känner ni? Jag känner så starkt. Jag har aldrig varit så aktiv heller, ska jag väl säga. Åt båda hållen. Jag både passade på att vara ännu hårdare mot de bolagen jag är tveksam till och sen så köpte jag på mig ännu mer i det där jag hade stark conviction. För när man blir... Jag tycker i alla fall det är lättare att när det blir lite oroliga tider att det är lättare att koppla på sig lite extra där man verkligen, verkligen känner en stark conviction. De här kantbollarna, chansningarna som man köpte på sig lite på kul, så där, de flyger ut. Ja, det blir inte lika roligt. Nej, de vill man inte ha. Om man inte har den där starka conviction. Nej. För vi har också en naturlig volatilitet i aktier som gör att de här lägena naturligt också bjuder upp till danser många gånger under året. Ja, men jag tycker, jag menar, det är så här, jag tror att aktiviteten är så hög för att det är fortfarande så mycket osäkerhet där ute. Liksom. Det känns inte som att vi kommer få ett lugn i marknaden för att typ, det kommer ett vaccin. För att du vet inte om det kommer komma en ny våg av den här smittan. Om länder som börjar öppna upp igen behöver stänga ner igen. Det är så många frågetecken som ingen riktigt vet. Nu har vi haft centralbanksbazooka som har dragit marknaden uppåt lite, men det blir spännande. Mm. Axel, du har ju varit extremt
extremt aktiv på Twitter sista månaden, så därför passar det ju väldigt bra att du är Twitter-soffa och hjälper oss bevaka. Mm. Jag noterar att i flödet har vi vår gamla kollega Matilda också som är väldigt på språng, och det skulle inte förvåna mig om hon dyker upp som gäst i någon uppesittarkväll framöver heller. Tyvärr inte idag, men det får verkligen hoppas på. En annan grej vi gärna önskar oss... Vi har blivit hackade. Nu sitter kontrollrummet och drar i spakarna här. Någonting som vi gärna uppmanar, det är... Jag ser att några har lagt upp lite bilder på hur de tittar på uppesittarkväll, och så har du lagt upp på väg hit. Mm. Men fota gärna och lägg upp på Instagram och på Twitter hur ni tittar på uppesittarkväll, både för att det inspirerar fler att se programmet, men också för att vi tycker det är rätt kul att få se hur ni sitter där hemma, eller hur? Vi tycker att det är fantastiskt roligt, för det är ju just det. Vi gillar ju att, vi brukar ju säga lite grann att det är en sparfest, och det är ju lite grann, för det blir en månatlig tradition med oss i studion, men även hela Sverige där ute, i hela vårt avlånga land, kring att prata sparande och investeringar. För det är inte som förr i tiden att man tar en peng, sätter in i spargrisen och känner det här är inte roligt, för jag kommer kunna göra mindre roliga saker under månaden. Jag vill ju egentligen göra det här och det här, men någon säger åt mig att spara, så jag kan inte göra lika mycket roligt som jag egentligen skulle vilja göra. Till att sparande, det är liksom, alla känner ju inte att det här är Guds gåva till mänskligheten när man vaknar på morgonen. Mm. Men många har fått blodad tand och tycker att sparande, investeringar och hänga med och flöden. Trump har säkert gjort sitt på sätt och vis också. Ja. Alltså det svänger och det händer väldigt mycket, och det är kul när man också förstår varför det svänger. Och ibland är det logiskt och ibland är det inte logiskt. Men det är ju liksom, det är en sparfest, tycker jag. Alltså en liten nackdel som har blivit med det här som jag läste, det var en amerikansk artikel om det, att nu när all sportsbetting är nedstängd så blir det liksom börsen den nya bettingen, vilket leder att det kanske blir lite skeva prissättningar här då, lite mer. Du menar att Ardalan borde ha satt 5000 kronor insättningsgräns på Avanza Nordnet nu? Alltså. Det var någon, när jag la upp den nyheten på Twitter, så var det någon som kommenterade, aha, när kom insättningsgränsen till er? Ja. Tror inte det är släppt, kanske. Nej, det ligger nog inte i närtid. och det är därför också finns det här syftet med liksom att vara långsiktig och sprida på riskerna. Och, jag menar, det är ju ofta, vi ska gå vidare, Albin, men det är ju oftast klassiskt det här med att, men Buffett säger ju bara 5-6 olika innehav, och samtidigt säger han efterlevande, kör gärna S&P 500. Men Luckin Coffee är ju ett perfekt exempel på det. Jag säger inte att det är världens mest fantastiska bolag, inte på något sätt, men om någon nu tyckte det, som skulle bli en Starbucks-dödare, kommer in på amerikanska börsen och sen visar det sig att siffrorna är uppblåsta, nu ska de avnoteras, de får inte längre vara kvar där. Att det, hur fint ett bolag än är, så finns det ju risker att en karismatisk vd dör, siffrorna är uppblåsta eller att någonting händer. Så att riskspridning kommer ju aldrig bli omodernt. Nej. Det spelar ingen roll hur påläst man tror att man är, det går aldrig att veta allting. Nej, går inte. Så att, svarta svanar är ju ingenting som man kan förbereda sig på mycket. Typ corona. Ja, men faktiskt, det finns många fina, välskötta bolag som har drabbats hårt av det. Mm. Det hade man lägga all in i Scandic och tyckt att, men vi har väl haft Scandic i 100 år i Sverige, varför ska de konka? Man kan aldrig vara garderad mot allt. Och nu har vi sett Ljungkullen här också i Twitterflödet säger att det kollas uppesittarkväll kollas på i bilen idag. Vi hoppas inte att han kör. ett medskick till Ljungkullen. Ja, don't drive and watch uppesittarkväll. Nej. Jag vill också säga hej till YouTube-chatten som alltid är riktigt rolig och bra fart på. Ska vi ta och titta på Niklas, våra klassiska, hur index har gått sen senast vi satt här? Vet du hur mycket jag har saknat det? I 30 dagar. I 30 dagar. Så vi ska se om vi kan få upp dem. Det här var ju en otaktisk grej, för nu får vi verkligen titta långt för att se. Men det är återigen är det plus. Så att nu är det två uppesittarkvällar i rad vi sitter här och tittar på bra indexsiffror. Ja, men visst. Jag tror att det var 4,40 på OMXS30 och en bit över 6% på OMXS&P. Sen har vi amerikanska börsen som också fortsätter att driva uppåt. Så att vi har ju sett en relativt synkroniserad återhämtning. 16 mars i Sverige och 23 mars i USA. Och nu har vi haft en uppesittarkväll i april också. Men allt jämnt så fortsätter det. Även om jag tycker att det är lite grann har konsoliderat på senare tid. Och nu får ni säga vad ni tycker om det här med just öppningen av ekonomierna också nu. Mm. Det är ju lite känsligt läge. Man vill inte ha en andra våg. Trump säger att han inte kommer stänga ner igen. Mm. Och man kanske kommer fundera lite grann kring dödsfall och kostnader på båda sidor om ekvationen. Men det är ju ett lite känsligt läge såklart. Oh ja. Det kom ju lite vad ska man kalla det, makrodata, men från Tyskland, deras ekonomiinstitut idag, där de ser så här, ja, vi ser ljuset i tunneln, men många liksom sektorer i typ industrin framförallt var ju verkligen lite, de tycker fortfarande att det är ganska så negativt där ute, men det kom ju lite positiva signaler här och där.
Jag tycker det märktes lite i marknaden också. Jag menar, det, trots att USA var stängt så fick vi en ganska så rejäl stigning på både tyska index och i Sverige. Och vet du vad? Där tycker jag också att det är ganska intressant. För många säger så här, hur kan börsen i USA gått upp så mycket? Det är ju ganska logiskt. Därför att det här är ju som julafton. Det här är som Black Friday every day för väldigt många bolag i USA. 25,7% tech i S&P 500, 39% tech på de fem största bolagen i Nasdaq teknikbörsen. Investor näst största ägare, det har jag sagt tusen gånger, jag säger det igen. Jag gillar att tjata om det, för jag blir stolt. Men det är ju en enorm tech-exponering. Sen om man tycker att det finns en implicit risk i det, fine, jag köper det. Men nu är det som det är. Och de bolagen gynnas ju av en sån här situation. Då kan man fundera när folk jobbar hemma. Ja, men de bolagen är ju inte lika humankapitalintensiva som tillverkande industri heller. Nej. De har inte lika många anställda som kanske blir av med jobbet och inte blir av med jobbet nu när det liksom blir ett jättetryck på deras tjänster. Utan tillverkande industri, om man tillverkar bilar eller lastbilar, eller där, det är ju logiskt att efterfrågan på det sjunker. Men jag lyssnade på en podd där de pratade liksom att just antalet anställda inom tech driver. Det är jättebra medvind i tech. Och det är inte lika humankapitalintensivt. Det är ju faktorer som talar för att ja, men den amerikanska börsen kan ju fortsätta driva. Det är jobbigare i Tyskland, kemi, fordonsindustri. Där är det ju jobbigare. Bankverkstad, Sverige. De är inte lika beroende heller av exporten och importen. Jag menar, om typ ta GM exempelvis någonting. Om de importerar delar från Kina, stängs det ner igen, så kanske de har problem att sourca in, så att Facebook eller typ Google är jätteberoende av en import-export. Liksom. De kanske är beroende på att man kanske inte kan få över en person som kan vara på plats, men då funkar ju Slack eller liknande ganska bra. Och handelskonflikten blir ju inte lika beroende, för du får ju inte använda de här tjänsterna i Kina ändå. Så de är lite out of the game på något sätt. Ja. Det känns också som att generellt att många företag försöker sourca sig utanför Kina nu också. Alltså att man tar bort hela den risken, så att även om det skulle bli en handelskonflikt så kanske man, företagen har lyckats nu då bara välja andra sources för sina saker. Ja, vi såg det med 30% av de här AirPods Pro i Apple skulle flytta till Vietnam. Många pratar ju om Vietnam. Vi får väl ha någon form av Vietnam-tema någon gång. Synd att Ara inte här, det är hans favorit. Han skriver tenta, annars hade han nog varit här faktiskt. Han kanske kom in i Mystery Box. Ja, det var länge sedan vi hade Mystery Box. Tryck hjärta på YouTube om ni vill ha tillbaka Mystery Box. Vi får jättemånga bilder nu hur folk tittar när du sa så här, Albin. Ja, men det är väl fantastiskt. Du är ju en charmör, för uppenbarligen så får du ju effekt. Det här är ju fantastiskt. Det är så roligt. Vi får foka på bilderna i efterhand, för vi måste köra programmet också, men jag tycker det är jättekul att se. Ja, men vi återkommer till dem. Har vi tur kanske vi kan klippa ut någon och titta på också. Exakt. Vi bränner lite snabbt av, det börjar faktiskt bli dags för dagens första gäst, men vi bränner lite snabbt av aktierna, hur de har gått sen sist, både vinnare och förlorare. Ja, jag gillar ju att vara vinnare, så vi börjar med att titta på dem. Och det har varit rejält rally Electrolux. Den skulle man ha haft, det har inte jag. Ja, men jag tror att om vi får ta en av de här för att vi har lite tidsbrist, så tänker jag Walt Disney. Ja. För de har ju haft det oerhört jobbigt med sina temaparker, med sina kryssningsfartyg, biofilmerna, med liksom i princip alla biografer stängda i Kina, som är världens näst viktigaste biomarknad. Nu har ju de Disney Plus, vilket är fantastiskt trevligt för dem. Det kom väl, jag tror inte det var 1 november, men jag tror jag är fel där, för jag tror det var 12 november i USA. Och då sa ju de vid kapitalmarknadsdagen i april att de skulle ha 20-30 miljoner abonnenter 2024, och nu har de 50 miljoner plus abonnenter på ett halvår, så de har ju också gynnats. Sen är det ju en liten del. Men när temaparken i Shanghai öppnade så tog det, biljetterna för första dagen tog slut på 3 minuter. Och första veckan på 58 minuter. Det var begränsat antal biljetter. Men det kanske också visar på ett sug, tänker jag, att gå tillbaka till någon form av normalitet. Och det kanske inte kan bli riktigt så mörkt som det var i mars och april. Kan det ju. Men vi har nog lärt oss lite av det. Vad tänker du? Alltså jag tror ju generellt sett att så som vi lever kommer förmodligen förändras ganska mycket. Folk kommer nog jobba hemifrån lite mer. Jag satt och tänkte... Jag kan inte på väggarna jobba hemifrån. Ja, men jag med. Jag tycker det är super tråkigt. Halva grejen med att jobba där jag gör är för att jag gillar mina kollegor så mycket. Man får ju ett jättestort energiutbyte liksom, så att det är jättetråkigt. Men jag tror att världen kommer förändras. Det kommer nog sitta kvar en stund, alltså kanske 5 år. Jag tänker typ om man ska ha ett stort möte på kontoret. Hur lång tid kommer det gå innan man kan ha det? När kommer folk känna sig tillräckligt safe? Det kanske tar ett år till. Det är någon som skrev här till och med. Tänk på avstånd och säga, gör en liten sån där. Nej, men det kommer sitta kvar länge. Liksom. Tills vi har ett välfungerande vaccin så tror jag att det kommer vara liksom
speciellt fortfarande. Ja, inte så mycket tjänsteresor kanske. Nej. Vi kör nu sista. Säger vi ingenting om den. Vi säger tyst minut för de aktierna som har gått sämst den förra uppe sitta kväll. Det är faktiskt det roligaste jag har hört idag. Ja, tyst minut för dem. Och vi kan låta den ligga kvar medan du och jag går till desken och gör oss redo för dagens första intervju. Det är väl lika bra. Ja, men det är det jag skulle säga bara där, men det är Unibail och Damco där. Det är ju, de äger bland Westfield Mall of Scandinavia. Och det är klart att det hade man kunnat grotta ner sig, men man förstår väl att det är lite jobbigt just nu för den typen av bolag helt enkelt. Ja, det där var en smooth rörelse, så att med de orden då så välkomnar vi in Jörgen Gullbrandsson som är CFO på Storytel. Tack. Ja. Eller finanschef som man kan säga på svenska, va? Det låter lite brackigare. Jag är väldigt glad att ni kunde vara här just för att det är mycket snack på Twitter bland alla finansentusiaster att Storytel är inte det ett coronabolag, men det kanske bara är halva sanningen. Mm. Ja, men det hoppas jag verkligen inte att det bara är ett coronabolag. Nej. Sen har man ju liksom i den här perioden så har det ju fortsatt att gå bra för Storytel som de har gjort länge. Hittills. Men det är ju då också, man skäms ju nästan när man ser en massa andra bolag som får problem och liknande den här perioden och vi tuffar ju bara vidare. Vi gick över ganska tidigt att jobba hemifrån och liksom produktionen och lyssnandet och kundtillströmningen fortsatte ju under hela den här perioden. Hur kändes på hugget? Ja, men jag är lite på hugget, för det är en fråga som jag tänker på som jag skrev när jag tänkte att det där är ju intressant. Alltså, ni gjorde ju århundradets riktade nyemission. Årtusendets. Jag hoppas inte min källa, jag kollar snabbt datumet är fel för då får jag ju skämmas. Men ni satte den 20 februari. Det är korrekt. Och börsen toppade intradag 20 februari. Då tog ni 948 miljoner. Mm. Hur använder ni den kassan nu? För jag menar, i de här tiderna så borde det liksom kunna se kanske lite fallande priser på bolag ni vill köpa upp för att få in rättigheter. Jag tidigare pratade om det, att rättigheter är jätteviktigt och sen så digitaliserar ni det. Vilar ni på hanen nu eller går ni på förvärvståg om vi får se lite billiga prislappar där ute? Eller hur tänker ni använda pengen? Nej, men det är ju en jätterelevant fråga och kan jag bara tillägga att vi är supernöjda med tajmingen och packa in pengarna och så vidare. Grattis. Sen är ju kursen upp 25% sen vi tog in dem, så jag tror att investerarna som klev in då är väldigt nöjda också. Men alltså, vi behöver ju pengar. Vi är ett bolag som investerar i att plocka in nya kunder och det kostar ju pengar. Vi investerar ju också i att producera nya ljudbokskataloger i många nya länder vi klivit in i. Det kostar också pengar. Så det är liksom vanliga businessen som kostar några hundra miljoner per år, och det vet ju alla som har investerat i oss. Så det gör vi såklart. Sen har vi ju förvärvat ett flertal bolag de senaste åren också. Självklart tittar vi på det som en möjlighet. Vi har ju sagt att vi under de närmaste 4 åren ska kliva in i 20 nya länder. Och kan vi plocka upp någon trevlig tillgång där ute i något annat land så är det ju en fantastiskt bra kickstart. Skulle det dessutom kombineras med en fallande prisbild så är väl det toppen. Mm. Ja, men känner ni att ni kan vara på hugget där, eller har ni blivit lite mer defensiva och försiktiga och väntar in läget? Känner ni liksom att det är lite mer gas på grund av marknadssituationen, eller lite mer att man håller tillbaka och inväntar och ser vad som händer? Alltså, vi har 1 miljard på banken och vi har 500 kreditlina. Vi har en entreprenör som vill vinna världen som ledare för bolaget. Det är klart som tusan vi tittar ut på de möjligheterna som finns. Men hur blir det dynamik då? Han vill vinna världen och du som finanschef då, är du som får hålla tillbaka lite? Ja, det är precis vad det funkar. Det är väldigt traditionellt och väldigt förväntat. Men det är väl härligt i sig. Så. Sen är det ju så, det ni beskriver där också, kommer det fallande priser längre fram? Det är någonting man måste tänka på och också vara kall. Det kanske finns bättre möjligheter att plocka upp någonting. Sen handlar det ju här inte bara om fallande priser. Vi pratar ju om en bokindustri där ute som har minskat i omfång. Man tänker på den tryckta boken runt om i världen under många år. Och den andra som har ökat har varit ljudboken som till viss del har kompenserat och det har legat i jämvikt. Jag ser ju vår roll är ju att se till att inte de här fina printbolagen där ute går under internationellt sett. Utan att vi kan plocka upp dem, inkorporera dem i det vi håller på med och rädda de här varumärkena och IP-rättigheterna för framtiden. Mm. Min före detta kollega Matilda Karlsson sitter och skriver på YouTube här och undrar. Jag såg Harry Potter som ljudbok på Spotify och undrar
om det är någonting som ni blir lite oroliga över och får konkurrens av Spotify. Det är väl fantastiskt att det finns fler spelare som vill sprida det här i världen. Det var väl någon av skådespelarna som läste upp någon bit vid något tillfälle. Ja. Jag tror väl inte kvaliteten var så där fantastisk. Nej. Men du tänker att det liksom i allmänhet skapar mer intresse för digitala ljudbokstjänster och därför är det liksom en slags isbrytare för er som ni kan ta hjälp av om de också satsar hellre än att ni blir oroliga att det inte finns plats för båda? Eller? Det är fantastiskt. Vi kan ju bli lite hemmablinda här i Sverige där vi har en ganska hög penetration av ljudbokslyssnare jämfört med resten av världen. Alltså enligt Bokläggarföreningen så närmar vi oss 50% liksom i skönlitteraturlyssnande i Sverige. Men så är det ju inte alla länder. I många länder vi kliver in så säger man hur många ljudböcker finns det? Det finns 40 stycken. Alltså det är på den nivån. Så att vi tror 17 är bra om det är fler som vill föra ut evangeliet. Sen tror jag att Spotify har något att göra med andra medietjänster också. Så det man kan tolka där är som om ni får konkurrens i marknaden så kan de vara med och dra marknadsföringspengen för att göra marknaden mer mogen när det kommer till ökad penetration för ljudbokslyssnande än att ni tar hela kostnaden att lära en ny marknad att lyssna på ljudböcker. Sen kommer konkurrensen in. Ja, men det är ju en förbannelse att vara först i vissa avseenden i en marknad och behöva ta hela den kostnaden. Precis det du säger, lära marknaden. Så att ha en hälsosam konkurrens är ju klart positivt. Men jag tänker på det här digitala språnget som man pratar om. Vi har en ökad penetration när det kommer till ljudbokslyssnande. Den är mycket, mycket högre i Sverige än ute i världen. Man pratar mycket om det här digitala språnget just nu i coronapandemin. Ni har ju haft skjuts medvind sedan tidigare ändå. Men har ni på marginalen gynnats än mer under den här perioden? Mm. För jag tror att jag tror Jonas sa också att ni har aldrig sett sådant inflöde som här om det var mars. Nej, de enda sakerna vi har släppt i vår Q1-rapport och den slutar 31 mars. Den så då kan du berätta om relativt lite vad som händer i den tidsperioden. Så att du såg inga gigantiska språng uppåt i Q1, vilket jag var lite rädd personligen faktiskt. Att analytiker skulle ha missat och kanske prisat in för mycket i siffrorna de förväntade sig att se. Men det såg vi inga sådana reaktioner kring det. Däremot Jonas har sagt att vi har en trial base som är liksom 2-3 gånger så stort mot vad den brukar vara i de här länderna som har haft en lock. Så viss del ska man också lägga ihop det här till att vi valde i samband med att lockdownen inträdde i de olika länderna runt om i framförallt Europa först. Att förlänga vår gratis provperiod från 2 till 4 veckor. Alltså delvis säga, vad kan vi göra för världen i det här tillfället? Ja, vi kan bjuda på vår tjänst, det finns en underhållning i hemmen under den här tiden. Så det kändes ju bra. Samtidigt är det fantastiskt bra för oss att fler provar tjänsten. Och då fick du också en större bas som testade i samband med det. Rent matematiskt blir basen större om du förlänger prövoperioden. Men vad kostar det då? Vad det kostar? Ja, men det tror jag alldeles säkert är en bra investering i framtiden. Alltså, annars hade jag inte gjort det kanske, men jag menar, nej, det kan ju inte vara gratis. Liksom. Vi är ju inte Röda Korset. Nej. Det är klart att vi gör någonting här för att vi vill kunna tjäna pengar på det i slutändan också. Men alltså, kan vi få fler människor att pröva ljudboken så tror jag att det är bra för oss i långa loppet. Mm. Så många där ute säger bara, men när de ska spekulera om vad betyder det här. Ja, men till vissa delar kan det vara att vi har flyttat utvecklingen ett par år framåt. Alltså, du har tvingat min 78-åriga morsa att faktiskt beställa maten på nätet. Vilket är en true story. Det hade inte skett om det inte varit för det här. Kanske kan vi få en liknande push inom ljudboken när man inser att jag kommer inte ner till min bokaffär eller biblioteket. Jag testade det där som jag inte gjort tidigt och inser att det här var ju något fantastiskt. Just det. Det kan ju vara en möjlig framtid. Men vad vet vi? Har ni hunnit få in siffror där ni ser liksom någon form av effekt på när den har gått från 2 veckor till 4 veckor att det är fler människor än traditionellt som fortsätter tjänsten efter prövoperioden? Det vi har sagt när vi tittar framåt, det är alltid jobbigt att göra prognoser framåt, men vi har gjort en prognos för hur många betalande kunder vi ska ha efter under Q2. Och då säger vi att vi ska plocka in 96 000 nya kunder och kan man jämföra mot 53 000 i samma kvartal förra året. Det ger väl en indikation på hur vi tror på tillväxten. Mm. Samtidigt är det ju till viss del i linje med den ganska aggressiva plan vi har satt för det här året att vi ska nå 1,5 miljoner kunder på helårsbasis. Så att, vi behöver ju växa den där takten också. Ja, jag tänkte slänga in en YouTube-fråga här bara mitt i allting. Det är Billy Bengtsson som undrar om du tror att det kommer bli en konsolidering av ljudboksaktörer i Sverige. För Sverige har ändå kommit en bit och det finns ganska många aktörer ändå. BookBeat, Audible, Bookus Play för att nämna några. Mm. Då kanske det kommer en sån här konsolideringsvåg. Är det någonting som ni vill också då i sådana fall vara med och driva när det kommer? Mm.
Jag menar, som den första spelaren, den definitivt största, så är det ju lite känsligt att köpa sina större konkurrenter i alla fall. Det tror jag ju får problem med konkurrensmyndigheten. Så jag menar, uppstår möjligheterna tittar vi på alltihopa, men från vårt perspektiv så är inte Sverige egentligen högsta fokuset på det sättet. Här är ni redan ganska nöjda med er ställning och tillväxt? Och... Absolut inte nöjda. Det finns en landschef som kommer bli jättearg på mig nu. Men vi har ju fortsatta ambitioner. Men det är klart som tusan att tittar du på Sverige eller jämfört med hela resten av världen så finns det ju större möjligheter där än bara på hemmamarknaden. Så jag tror inte alla våra 948 miljoner vi tog in kommer att investeras i den svenska marknaden. Nej. Men blir det någon förändring i estimaterna för när era nya marknader kommer att nå lönsamhet? Har ni gjort någon prognosförändring? Nej, faktiskt inte. Alltså, vi diskuterade det inför vi skulle släppa rapporten här och säga hur ska vi göra. Ja, men, titta på de siffrorna vi ser nu. Vad är det vi ser? Vad är det vi vet? Ingen av de siffrorna avvek på något sätt mot det helårsmål vi hade satt upp. Och inte heller mot det långtidsmål vi har satt upp, som ju är ganska aggressivt ändå när vi ska växa topline med 35% om året i ytterligare 3 år efter 2020, alltså fram till 2023. Så vi kände att ja, men, det är nog en ganska bra och ambitiös målbild i alla fall. När man jämför er med två konkurrenter fast inom lite andra... Ja, skråer på samma gång, alltså Netflix med filmer och Spotify med musik. Om de vill göra en internationell expansion så till viss del funkar ju med amerikanska filmer, det tittar vi på här i Sverige också, Europa också. Avicii, det lyssnar de på i USA också. Men litteratur är väl lite mer lokalt? Står ni inför en lite större utmaning? Det är svårt att kanske etablera en svensk författare i... Polen eller ja, men om du förstår vad jag menar, har ni en lite större utmaning där? Vissa är väl ganska framgångsrika där ändå. Ja. Det är ju både en välsignelse och en förbannelse samtidigt. För marknaden för det här liksom är musik, inte för att jag är expert på det, men vad jag har förstått så är det liksom 5 majors som delar upp världsmarknaden, så finns det lite små independents. Inom förlagsbranschen så är inte ens en författare ligger på samma förlag i varje land världen över, utan ligger på olika förlag i varenda förbaskade land. Vilket då är en tuff utmaning för vår organisation som är ute och ska signa upp och fixa innehåll. Jag måste liksom signa Camilla Läckberg igen och igen och igen i flera länder. Så det är en utmaning. Samtidigt är det ju en fantastisk inträdeshinder för oss som redan etablerat oss på massa marknader att vi har de här avtalen på plats såklart. Det är ju svårt för en internationell spelare som säger att nu ska komma in och ta dig genom att sänka priset 10 spänn. Det är inte så riktigt det funkar. Så det jobbar vi ju med i de bitarna. Jag glömmer nästan av din första del på frågan där. Jag tänker bara mest att i och med att det då krävs lite mer av er i liksom lokal förankring och lokalt kunnande än att bara ta... Just det var konsumtionsfrågan också. Ja, men det är ju intressant, för liksom, vi ser ju på konsumtionen i egentligen nästan i alla våra länder så är 85% av det man lyssnar på är på ditt lokala språk, eller modersmål heter det ju. Så även om du säger att men vi svenskar och holländare och indier och allt vad det är, vi är ju flytande på engelska, så det är ju inga problem. Men ändå så förbereder de att läsa sin skönlitteratur på ditt modersmål. Det är så man kopplar av och upplever saker och liknande. Och det är en global företeelse. Det är därför det är så viktigt att du är lokal i de olika länderna och har de lokala författarna och har en lokal organisation som kan tala marknadsmässigt med populationen på ett lokalt sätt. Det är det Storytel står för att tro på. Men kort sagt alltså... Lite svårare kanske att etablera sig, men också ett inträdeshinder mot konkurrenter i sådana fall. Det är så det funkar. Jag tänker exempelvis Indien, för där har de ju haft lockdown också. Det är väldigt mycket människor. Det är det landet som Netflix investerar mest pengar i utanför USA. De betalar ju inte 169 eller 199 eller vad det kan tänkas vara, utan det är betydligt mindre med fler människor. För den marknaden vet jag att ni har pratat lite grann om tidigare i svängen. Hur ser ni på den? Ja, men alltså, det är ju en otrolig potential. Sen ska man ju veta att du får inte 169 spänn som vi får i Sverige, utan det är en helt annan ARPU och bruttomarginal som vi plockar in i den marknaden. Vilket gör att du måste ju ta in väldigt många fler för att kunna liksom leva på den affären. De kanske går att förvärva billigare? Ja, det får man ju hoppas verkligen. Annars blir det jättesvårt. Så det får man väl titta på. Nej, men Indien är ju en marknad och det är väl ingen överraskning att den ligger i våra tillväxtländer och bidrar positivt till den höga tillväxten vi har i länderna utanför för Norden. Så att definitivt i fokus.
fokus för oss. Men är ARPUn där? Mm. För den har ju ändå på... Och ARPUn kan bli för tittarna... Average revenue per user. Den genomsnittliga intäkten per kund. Ja, bra. Förlåt min engelska, man är ju flytande på engelska. Average revenue per user. Mm. Den säger ni i Q1 att den har ju på marginalen tagit en liten stöt på grund av familjeabonnemang och sådär. Mm. Är det enda skälet? Alltså, om du jämför med den prognosen vi lämnade som vi då faktiskt missade, så det beror ju på att vi underskattade kraften i familjeabonnemangen. Det vill säga att du även plockar på din make eller din fru på ditt abonnemang och lägger på 60 spänn, men det är ändå billigare än att du signar upp det på två olika. Vi tror att vi når fler människor och vi vet att vi får ett högre livstidsvärde på det. I och med att folk som har signat upp sig ihop, det är lite svårare att säga upp den då, om du dessutom säger upp din frus eller mans abonnemang. Så det är fantastiskt bra. Men det driver ner ARPUn, för när du delar de här 229 på två så blir det mindre än för ett ab. Så enkelt det är. Så att, som jag alltid brukar säga på de investerarträffarna, det är att det är en bra sak att ARPUn går ner. För det är bra för vårt värde. Den andra parametern som slog in, det var ju faktiskt den norska kronan, där vi har en betydande operation i Norge. Och det tog en otrolig smäll här av corona och oljekrisen där, vilket har påverkat oss då under mars och ser ut att göra så fortsatt här. Så det tog ett par spänn. Sen tittar man på den långsiktiga trenden, som du kanske är det du är ute efter, så är det ju så att vi växer ju mycket snabbare. Vi dubblar ju vår kundstock utanför Norden och vi växer i Norden. Men det är en lägre ARP utanför Norden än vad det är i Norden, vilket gör att den blendet går ju liksom ner över tid. Och kommer så att göra så länge tillväxten är större utanför Norden. Och det tror jag den kommer att vara. Men även om ARPen är lägre utom Norden, hur ser trenden där ut? Alltså, börjar man få upp den eller hur pekar pilarna? Nej, men vi gjorde ett flertal prishöjningar bara i början på året här. Jag tror vi har hyrt i 4 eller 5 länder. Snälla, förhör mig inte här nu. Men det gör vi ju. Det är en del av den pågående strategin. Delvis är det såklart att vissa av de här länderna vi kliver in i så är det höginflationsländer, så där måste du höja priser hela tiden. Men det är också så att vi liksom kliver ju in på en lägre prisnivå då vi har en mindre portfölj. Det går liksom inte försvara, men sen när vi spelar in mer och mer och får en bättre och bättre tjänst, då dels förtjänar du bättre betalt, men du vågar också, för de kommer inte att köra, de kommer inte lämna dig, för de kommer att hitta nya bra böcker under resan där. Mm. Så det är någonting som vi gör fortlöpande. Men snabb fråga bara, för Albin vill sticka in här nu, men när du säger att det är höginflationsländer, är det en hur ser kostnadsbasen ut där? Har man mycket boots on the ground, mycket personal som där man ser att kostnaderna hakar på, eller är det så att ni ändå någorlunda skalbara, ni har ett immateriella innehåll, ni höjer priserna i takt med inflationen, men kostnaderna hänger inte med lika mycket. Hur skalbara är ni? Nej, men alltså, vår teknikplattform och vårt liksom, digitala marknadsföringskunnande, vår organisation som jag sitter på, liksom Business Administration, är ju extremt skalbara bitar i det stora hela. Sen så är det vissa saker som ju baskemen ska vara lokala, och du ska ha en lokal landschef, och du behöver lokala människor som träffar de här lokala förlagen och till viss del lokala författare för att få in det innehållet. Men det är inte jättemånga människor där, så det är inte den mängden med boots on the ground, utan vi har ju samma app i alla länder, så ser man ju till att den översätts till olika språk och man till viss del har olika innehåll i den. Men det där är ju någonting som vi jobbar med centralt i. Och där har vi ju utvecklingshubbar på flera ställen i Sverige och även internationellt som gör det jobbet. Mm. För globalt bruk, helt enkelt. Den sista frågan blir en från Twitter. Det är @kapitalistisk på Twitter som undrar: finns det intresse att bredda utbudet med att exempelvis addera podcasts eller liknande? Och föreslår till dig att du får ett gratis förslag att förvärva Acast. Fick du gratis här? Ja, tack. Jag hade kanske inte betalat kommission för det, men tipset. Men det är ju intressant. Podcast är ju ett fenomen som kommer i samhället. Jag menar, det vi har gjort för att bredda vår portfölj, det är att vi har våra, vad vi kallar för Storytel Originals. Det vill säga att det är eget innehåll som vi spelar in. Och det vi kontrakterar författare som spelar in fantastiska böcker med bra uppläsare som är anpassade för ljudboken liksom från början dessutom i det avseendet. Det finns en kunskap kring det här också för att skapa riktigt bra grejer. Och ofta är ju de här någonting som man då hugger upp på olika kortare avsnitt. Så att det är ju en bok, men vi delar upp den i 9 eller 10 bitar. En bokserie nästan? Ja, då blir de liksom 54 minuter långa, och du lyssnar på Stefan Sauk som jag gör just nu. Jag läser på våran Svart stjärna som är just en sån, slut för andra säsongen här nu. Och den är, då är vi ju nära på
podcastinnehållet. Vi har också gjort i Sverige Var är Olle, vilket är såna här true crime liknande saker. Det är ju väldigt nära, vad heter P3? P3 Dokumentär. Ja, och de här liksom, som beskriver gamla rättegångsfall och Rättegångspodden och såna här saker. Det är ju ganska nära det. Men det är också serier som följer det. Vi har gjort det på Island också. Otroliga blockbuster, om man får använda det uttrycket. Albin, det här är nästan bara ett påstående, det är ingen fråga, men det är sista. Men för jag tänker, det är story har ni köpt också. Ni måste få in mera innehåll när det kommer till ekonomi. Det är en kritik. Men sen, jag ska ta den med dagen. Ja, det måste du göra, för konkurrenten har jättemycket ekonomi. Jag tycker de där andra med det formatet är lite roligt. Jag har med min kollega Johanna skrivit två böcker för er och vi har läst in dem själva. Så vi tycker att det är lite roligt. Det var lite kul att få uppleva det. Men min fråga här är... Jag borde tagit det som exempel, jag ber om ursäkt. Nej, för 17. Jag är absolut inte. Men det jag tycker är lite intressant är ju man ser reklam. Att reklampriserna nu, det är jobbigt inom reklambranschen, priserna går ner. Betyder det här att det blir billigare för er att ta in kunder? Vi ser ju definitivt att de, när du bettar eller när du bindar på ord och liknande, de priserna går ju ner där ute. Så är det. Så att, ja, kan det vara det korta svaret på den. Och du kan också, när du tittar på liksom, tv-investering och andra saker, så blir det billigare i det avseendet. Sen är frågan vilka kunder du får in där och då. Så att, man vet ju inte det efter ett tag. De du har fått in i större mängder för en till synes mindre peng, var det lika bra kunder som de andra? Så billigare reklam än 1,5 miljard på banken med kreditfacilitet. EFN har ju också en bok på Storytel, på skolan. Ja, exakt. Ja. Så du ser, världen är liten, helt enkelt. Jag sätter det i min bokhylla med en gång. Eller? Ja, det är bra. Bostadsskolan av Vi följer Jörgen upp Borg. Det. Bostadsskolan. Jörgen, tusen tack för att du kom och gästade oss här i EFN uppe sista kväll. Tack så mycket. Och Niklas, vet du vad det blev dags för nu? Uppdatera mig. Ja, nu har det blivit dags för oss att göra någonting som jag tyckte var väldigt kul sist. Och det var när vi ringde ut. Aha. Uppe sitta kväll och ringer på. Jag hoppas vi att de svarar också. Ja, det var jag inte helt säker på förra gången, för vi gick några signaler. Ja, men man vet ju inte riktigt. Nej. Vi ska ringa Linnea Schmidt som... Då ringer vi utrikes. Ja, hon driver ett par... Exakt, vi ska ringa till Danmark. Hon driver ett par Facebookgrupper som inspirerar kring aktier. Och bland annat den i Danmark... Och även ett bra Instakonto. Hej Linnea här. Hej Linnea, det är uppesittarkväll som ringer ut. Hallå, vad kul. Här ringer vi. Jag älskar det. Du bor ju i Danmark. När fick du senast prata svenska i telefon? Nej, jag pratade med min mamma lite då. Ja. Så att, men jag blev ändå så här överexalterad så fort jag pratade svenska. Det är ju bara danska hela dagarna. Och tv, på radio och på jobbet. Så, ja. Jag hoppas du pratar mer med mamma i dessa coronatider också för att ringa hem till Sverige. Väldigt mycket FaceTime kan jag säga att det blir. Men de är vana vid det. De saknar väl barnbarnen, men de är ändå vana vid det. Relativt vana i alla fall. Och min bror bor i USA, så att det är också sådär. De är vana vid det. Som grädde på moset. Utspridda överallt. Ja, det är vi. Om jag minns rätt så har du en dansk Facebookgrupp om aktier, eller hur? Ja, det har jag. Och sen har du förut modererat en svensk Facebookgrupp och du driver ett Instagramkonto som inspirerar kring det här. Det stämmer också, va? Ja, försöker så gott jag kan och inspirera och sprida det så att det är investeringar för alla. Det trodde jag verkligen inte att det var när jag började, så att, det brinner jag väldigt mycket för. Hur var det som du insåg då att det här med investeringar var för dig? Men jag tror att jag förstod det med att fonder inte var så där jättesvårt som jag trodde det skulle vara. Jag var ju jätterädd för det i början. Jag tog ett lån när jag skulle köpa en lägenhet och så fick jag bara sån här ekonomisk ångest och så började jag kolla igenom och så hade jag några fonder på min bank, en storbank i Sverige. Och jag visste inte ens var de kom ifrån, jag visste inte hur jag köpte dem och jag var rädd för att sälja dem. Jag var rädd för att jag visste inte var pengarna skulle ta vägen. Och så började jag bara läsa på hjärnet. Bloggar, prata pengar på den, jättemycket, all in. Och så tänkte jag, shit, det här kan jag också göra. Alla kan ju verkligen göra det här. Men jag är också lite nyfiken, för du är ju
en eldsjäl där ute och har ju drivit olika Facebookgrupper förtjänstfullt under ett antal år. Vad var det som fick dig att ta det steget och inte bara själv inse att det inte är läskigt utan att faktiskt inspirera tusentals? Jag tror att en grupp som du modererade var nästan 150 000 personer, så det är ju väldigt många människor som kanske har tyckt att det har varit läskigt men som precis som dig insett att det här är ju faktiskt för alla. Vad var det som fick dig att ta det steget? Jag tror att det handlar mycket om att ge tillbaka. För att jag fick så otroligt mycket när jag började liksom, frågade allt möjligt. Och man fick liksom inga svar som typ googligt eller vilken dum fråga. Utan att man blev liksom bemött med väldigt mycket stöd. Så att, jag tror att det handlar om det. Och sen är det jättekul att prata om pengar och aktier, investeringar och privatekonomi. Och det är så mycket energi och så mycket pepp. Så att, man kan liksom inte låta bli. Vad har du för tips till dem som kanske precis småbörjat med att investera sina pengar eller inte har börjat alls? Vad har du för tips där? Mitt bästa tips är nog bara att börja. Jag tror att man fastnar väldigt lätt i att bara läsa på och tror att man ska lära sig allt direkt eller att man ska kunna allt innan man börjar. Och jag försökte väldigt mycket tänka på att det var så här läropengar i början. Att jag tänkte så här, okej, men nu har jag typ 2000 kronor. Nu ska jag lära mig att investera. Jag provar att köpa en aktie. Se vad som händer. Var hamnar de? Vad kostar det? Lite så. Så att kasta sig ut i det. Det är nog det tipset jag vill ge till mig själv innan jag började. Ja, jag kan gå i god för det. Jag tycker att det är något jag stöter på ofta, att man inte klipper navelsträngen och bara kör. Nej, bara kasta sig ut för här. Och köper man en aktie för 100 spänn, att kunna förlora 100 spänn om det där bolaget går i konkurs, det är en billig lärpeng i så fall. Man lär sig mycket också. Alltså, jag tycker att när man köper en aktie så blir man helt plötsligt bara automatiskt intresserad av att lära sig mer. Ja, så det visst. Blir liksom en, man vill bara lära sig mer och mer. Och man blir mycket mer intresserad av världsekonomin och makroekonomi. Visst. Allting hänger ihop. Jag känner inte igen mig själv. Det räcker med att köpa en aktie så händer det någonting i magen, för man inser att det är lite roligt om man följer med, och som du säger, världen är ju liksom sammankopplad och ekonomi är liksom det är ägget eller ströbrödet som får det mesta att hänga ihop. Men jag tänker att om det nu är ägg eller ströbröd, jag är inte så bra i köket, men jag tänker att det har ju varit en ganska dramatisk tid med coronapandemin och hur har du själv reagerat och hur har liksom frågorna och undringarna i dina Facebookgrupper och så där förändrats under den här perioden? Alltså jag själv har tagit det. Jag har suttit väldigt stilla i båten och så har köpt så mycket jag bara kunnat. Så det är jag rätt glad för. Det betyder att jag hade en strategi som jag hoppades att jag skulle kunna hålla mig fast i båten när det började svänga ordentligt, och det gjorde det verkligen. Och frågor i grupperna har väl mest varit hur man ska hantera det. Så jag är bara väldigt glad att folk har skrivit och frågat så att man får det stödet och att alla går med samma tankar. Så att när behöver man pengarna? Vad gör man för tidsansvar och sånt? Alltså riskspridning. Det är nog det, hur man ska hantera det. Ja, det är ju fascinerande just den här typen av eldsjälar som i olika Facebookgrupper, att man kan hålla varandra i händerna och liksom interagera och bara få prata ut. För det kan ju vara någon som springer till banken i rent panik och vill sälja allt innehav för att någon har sagt i någon tidning att börsen ska rasa 30%, och sålde min granne i alla fall. Jag sa, vad gör du? Jag köpte han tillbaka. Men att man liksom får prata igenom och att man liksom, lugna varandra. Ja, men lugna varandra. Jo, men sociala medier. Att man vågar fråga också. Alltså att man vågar och ställa den här frågan, shit, vad ska jag göra nu? Det här är skitjobbigt. Och så ger man liksom, det är som en stor kompisgrupp liksom. Att man har att få sparring. Ja. Du gör ett jätteviktigt jobb. Det är jättekul att se att väldigt många fler hittar till den här typen av, till den här hobbyn. Den är ju lönsam. Ja, och ni är med. Män är överrepresenterade, kvinnor är underrepresenterade. Det håller på att jämnas ut. Och även där liksom, i kvinnliga Facebookgrupper så gör du ett fantastiskt jobb. Jag har en sista fråga. Det är en ganska standardfråga när man är med i uppesittarkväll. Vad har du köpt för lönen? Nu har du ju kommit in till och med. Eller har du inte i Danmark? I Danmark kom ju lönen senare än i Sverige. Nej! Det kommer typ 5 dagar. Jo. Jag har alltid sagt att Danmark är sämre än Sverige. Ja, och vissa får två veckors intervall. När får man lön i Danmark? Typ 28-29 brukar ligga senare. Men bara några dagar. Men vad ska du göra när de kommer då, pengarna? Vad köper du?
Men jag har inte mycket tid. Jag är lite så här tråkig. Jag är en sån riktig indexkramare. Mm-hmm. Så att jag köper fonder främst. Men sen varje månad så brukar jag köpa en utdelningsaktie. Och det lutar för att jag köper real income, alltså en rate, den här månaden. Men det beror lite grann på hur mycket pengar jag har över och sådär. Men det blir nog real income och ett gäng indexfonder. Får du kika när vi gästas av. Det är sällan jag tappar orden. Då får du kika på Cibus sen som kommer att gästa oss under programmet, för de vill nämligen vara den första, mig vet jag, månadsutdelaren i Sverige. Så Realty Income är månadsutdelare i Amerikat, och ja, vi kanske får det även i Sverige. Bra. Mm. Det var ett perfekt avslut. Linnea Schmidt, tack snälla för att du var med. Tack för att du var med. Och bra jobbat. Tack så mycket. Hej. Hej, hej. Jag har förstått i Norge då kan arbetsgivarna själva bestämma när man får lön. Så då kan det vara liksom lite vilda västern. Jaha. Ja, du kan få flera gånger i månaden och det är olika datum. Och det blir liksom ingen kung i baren. Det kanske är lika bra. Då sprider man ut alla som ska ut och fira. Då finns det inget som heter lönehäll när både baren och Ikea är fullt på samma gång. Liksom. Kanske bättre att sprida skurarna lite grann. Du, vi ska försöka fortsätta rulla vidare. Vi jobbar som vanligt med vårt ständigt spruckna schema, men det är väl en del av charmen i uppesittarkväll. Uppesittarkväll borde nästan som slogan, programmet med spruckna schemat. Det är lite... jag försöker så gott jag kan. Ja, men jag med. Men det är härligt. Du, nu ska vi ta och snart börjar det faktiskt bli dags för Cibus, men innan det så ska vi... Ja, vad ska vi göra? Det här blir spännande. Vi ska till Twittersoffan och träffa Axel. Det tycker jag vi gör rätt i. Välkomna tillbaka. Jag saknar er. Jag var ute och sprang igår och det kändes i benet där när jag tog klivet ner. Det är det. Så. Jaha, du är ju ute och springer långt ju. Riktigt maratonlöpare. Alldeles för långt. Men ingen slår Ekka Lundin dock. Där han sprang, vad var det? Fem, också en twittrare. Fem intervaller, en mil eller vad det var. Jaha, vad går surret på Twitter? Jo, det hände lite smått allt möjligt. Det senaste som vi fick upp var någon som frågade lite om Eli Lilly. Läkemedelsbolag, va? Precis, det är ett enormt läkemedelsbolag. Jag har faktiskt inte superbra koll på det. Jag började titta lite på det i Reuters. Men är det någon av er som har koll på Eli Lilly? Nej. Oförtjänt dålig koll liksom, för att kommentera det. Nej, svaret är nog nej. Man känner till lite namnet, men det hjälper oss inte så mycket. Nej, det är så här, Eli Lilly, det är ett läkemedelsbolag. Ja, men det är liksom inte riktigt mer än så. Nej. Men jag tänker, för du Albin här under intervjun pratade om bostadsskolan på Storytel. Mm. Och det tänker jag är lite intressant, för där finns ju alltid så oerhört mycket frågor kring bostad. Och där har vi haft många som har sagt att bostadsmarknaden ska ner 10-20% tror jag att det var nu senast. Om det är så att det här har blivit lite mer långtgående, om vi får en högre massarbetslöshet, en permanent högre arbetslöshet, hushållen blir oroliga liksom, att det ska påverka. Den har ju gått lite grann. Vi ska säga en grej. Stockholm, nu ska vi inte bli Stockholm-fixerade, men Stockholm är i value guard redan ner 6% från toppen. I hårda data, inte i prognoser, utan i hårda data. Och Lidingö runt, då stod det att Lidingö-bostäderna har inte gått ner. Det läste jag. Jag bryr mig inte, det är inte kassaflödespåverkan, det spelar ingen roll om man bor. Nej, men jag tror att slopandet av amorteringskravet gav nog lite lugn och ro till bostadsmarknaden. Jag tror inte att man skulle införa det igen, inte i det som läget som är nu. Det tror jag ser som en ganska åtstramning till ekonomin just där nere. Men då har jag en fråga. Yes. Hur ser ni på att pausa amorteringen och antingen pausa amorteringen eller pausa amorteringen och investera pengarna istället? Och då innan jag skickar iväg frågan så vill jag säga att om man har möjlighet så tycker jag att man ska fortsätta amortera för att man har en balans mellan de reala och finansiella tillgångarna. Men hur går era snack där? Det är ju ändå en fråga som har bubblat upp och som är lite relevant i nutid. Ja, Axel kan börja, för jag fick ett bra mail om det här sen som jag tänkte läsa upp med en tittarfråga. Så att, Jag amorterar nog inte så mycket. Jag tror att jag hade 1%. Men jag har pausat min amortering och tänker investera i en indexfond. Kommer det återinföras eller att jag flyttar och byter mitt lån så kommer jag ta de pengarna och investera i nästa bostad. Så du är den här financial bad boy? Kanske.
Det är så här, ah, nej, jag köpte oljeaktier för alla mina pengar som jag får. Nej. Det tror jag att du pratade om senast du var här, att du var lite nyfiken på oljepriset och investerade i olja. Ja. Nej, för då var du med på telefon. Ja. Precis. Och hur har oljepriset gått sen vi hade dig på luren? Ja, det är väl 60-70% upp någonting, tror jag. Mm. Ja, men det var lite som vi sa då, oljan blir till slut så här självreglerande, för att du har så mycket olja som inte är profitable, för avsaknad till ett svenskt ord. Lönsam, tack. För mycket Reuters, alltså. Det är bara engelska i huvudet. Som inte är lönsam under $45. Nej. Sen så har du många länder som är beroende av att ha ett högt oljepris för att deras liksom, länder ska gå runt. Så att det blir lite så till slut. Och de vill ju ha ett lägre oljepris. Eller högre oljepris, förlåt. Mm. Som gör allt de kan. Och jag avsaknar de faktiska nedsänkningar och sådär, så gillar de gärna att prata om hur mycket demanden har kommit tillbaka och så vidare. Prata upp priset. Ja, när man inte kan skruva på kranen får man prata upp det. Men alltså, jag tyckte att det var ganska intressant och också det här när alla skriver att man är flytande på engelska och att jag inte kan säga ARPU. så vill jag säga att till de som tittar på det här, kom igen och säg vad fingerborg heter på engelska utan att titta på Google Translate. Men det jag tänker med, ja, exakt. Det heter typ ett namn, tror jag, är det inte det? Ja, jag vet, smorgasbord är ju liksom, det är ju svensk export. Vi har ju spårat nu rejält. Ja, men det jag tänker, det som jag tyckte var intressant. Det är lätt att på samma ställe, va? I oljepriset, ja. Det är ju att man kan ha kontant avräkning på bränt olja, Nordsjöolja, om man åker med skeppen ut till här, och hämtar liksom på riggarna. Sådär. Men i USA och VTI, då är det liksom, sitter du på kontraktet när det går och ska rullas, då ska du banne med hämta den där oljan. Och det är ju en intressant aspekt, liksom, att du aldrig kommer att få den där effekten på bräntoljan, för att du kan välja så här: jag vill inte ha leverans av 50-11 fat olja i trädgården, för då blir morsan jättearg, utan du kan ta den finansiella biten istället. Ja, och det är liksom, jag menar att sannolikheten då att bräntoljan hamnar på minus var inte riktigt lika stor som med VTI. Det finns fortfarande sannolikhet att VTI-kontraktet igen skulle kunna gå ner till minus. Nu har ju den här stora olje-ETFen placerat fram sina placeringar lite längre fram med de här månadshandlarkontrakten som oljan handlas i. Så förhoppningsvis så ser vi nog inte minuspriser igen. Men det är klart att minuspriserna i VTI smittar av sig, alltså den VTI, den amerikanska crude-oljan. Att det smittar av sig på Brent-oljan, och att när den handlar ner på minus, bara oj, varför handlas den här i minus, och så står Brent i $30. Mm, det är någonting konstigt här. Och så blir det lite skuller om buller där. Vill ni ha den här mejlfrågan nu? Ja, det vill vi. Den är väldigt lång, så häng med. Men den är jätteintressant. Ja, den är väldigt intressant. Den kommer från Mats då, som säger att jag har sålt mitt hus i Nacka som jag köpte för 2,5 2003 och nu sålt för 6,8. Så fin vinst där, det får vi gratulera till. Och han har också en aktieportfölj på cirka 1 miljon. Och ja, i alla fall. Nu har han möjligheten att bo inneboende här i 1,5 år. Han har ju precis då alltså sålt sitt boende och kan om man vill, och det känns rätt, bo inneboende i 1,5 år. Och då är hans fråga vad han ska göra med den slant som blir över efter kvittning av lån och skatt på den bostaden han har sålt då. De flesta brukar säga inga aktieinvesteringar kortare än 3 till 5 år. Och då säger han, men är inte det lite väl defensivt? Ja, och så säger han att ha ett par miljoner på ett sparkonto är väl inte heller 100% stabilt. Så hans hypotes är egentligen så här då. I 1,5 år kan han bo inneboende och behöver därför inte investera de här pengarna han har fått loss från sin bostad i en ny bostad. Och då är hans fråga, ska man investera, kan man investera här på aktiemarknaden istället under de här 1,5 åren? Och så har han så här, ni kan ha 3 olika scenarion. A, wild and crazy. B, better safe than sorry. Och C, lagom Mr. Shit. Så Mats har väldigt kul scenarion här. Jag tycker inte att man ska, alltså hela sin bostad, jag tycker inte att man ska spekulera med den alldeles för mycket. Han kanske kan investera en viss del av det, men också där, om man är inte ens i wild and crazy scenariot. Inte oljan där. Nej, oljan är ju börsen på steroider. Det kan hända vad som helst. Det kan gå ner 15% medan vi sitter och pratar här liksom. Det är ingen som har någon aning om det. Gärna något så här stabilt oljebolag typ NQS. Ja, precis, ja. De som gärna går 15% intradag. Mm. Nej, men bostadspengar tycker jag man ska vara försiktig med, även om jag gillar att ta risk så där, så är fortfarande bostaden jag vet inte. Nej, alltså 1,5 år är ju ganska kort horisont. Det finns väl en anledning till att folk varnar för att inte
eller att vara investerad så kort tid. Ja. Och sen är det så här, man kan väl tycka att den kortaste horisonten är väl någonstans 5 år. Man kanske ser att det är under 5 år hinner du kanske få en cykel. Och jag menar, sen när jag jobbade som rådgivare så frågade man liksom, ja, men tidshorisont. Och även om kunderna sa 5 år så tänkte de egentligen 3 år. Och sen så den här Thailandsresan vid sommaren, då var det 3 månader istället. Och det så här, vet man med sig, då får han ställa sig den frågan själv. Liksom, när kommer jag behöva de här pengarna? Vart i livet befinner jag mig? Kommer jag köpa större sen? Det vill säga att det behövs mer pengar för att köpa nästa bostad. Den där köpte han 2003, vilket får mig att tänka att det här är ju inte en person som är 20. Nej. Utan man kanske barn är utflugna etc. Man kanske köper en billigare bostad. Man behöver inte en lika stor, man får loss lite pengar. Då kan det ju vara så att ja, men skjut in en del på börsen då, men gärna under kanske ett halvår. Eller kanske skjut in det under ett års tid. Och skjut den där ett halvt års horisonten till 5 eller 10 år om du inte behöver pengarna. Mm. Men annars så blir det ju väldigt vanskligt. Så här, ja, du får ingen ränta på pengarna på ett vanligt bankkonto. Men det är kanske better safe than sorry, som man sa där. Att det går ju i alla fall inte under noll om oaktat inflationen. Så att, nej, jag skulle nog säga att, och det säger Axel också i de här tiderna, det är väldigt vanskligt att rekommendera någon att liksom investera på så kort horisont. Det skulle jag aldrig göra. Nej, jag skulle vara så försiktig att som wild and crazy alternativ skulle jag säga peta in indexfond typ. Nej, men peta in kanske max en fjärdedel av pengarna du fick lös, men inte ens på samma gång utan portionsvis, och resterande 3/4 håll i cash. Och sen ska det in skatt också. Och det är mitt wild and crazy alternativ. Ja, alltså just nu också när det är ju mer frågetecken i marknaden än så länge. Nu har inte jag varit aktiv på börsen mer än kanske 8 år. Någonting. Jag har inte sett så här mycket frågetecken, eller det känns inte som att det har varit så mycket frågetecken innan. Jag menar, du har typ finanskrisen 2008, okej, där sprängde CDS-erna. Du kan i alla fall typ fundera över kanske vad som händer för att du har det liksom siffror. Här har du ett virus som är den största tailrisken. Liksom. Hur vet du när det är över? Hur vet du hur människor kommer att reagera? Det är mycket sådana saker som är svårt att veta. Det är värt att vara lite mer riskavärt, speciellt kanske med bostadspengar idag. Och är man långsiktig, då är det perfekt. Den här osäkerheten är helt underbar. Ja. Därför då är det bara att fortsätta och damma in pengar i portföljen i de bolag man vill äga långsiktigt under dagar när det är mer turbulent. Jag menar, under den här, vi hade 19 oktober 87, så föll börsen 22,6% i USA. 508 punkter ner. Det var inte så många punkter på indexet då. Men vi tog ju det största intradagsfallet någonsin i Sverige i modern tid under den här coronakrisen. Och jag menar, de här dagarna kommer ju, jag menar, vi har ju sett dagar när Gileads antiviral Remdesivir, när det sköt upp lite gröna skott och man tänkte att undra om det här är någonting för de mest allvarligt sjuka. Sen hade vi Moderna som har AstraZeneca som näst största ägare, där de pratade om ett vaccin nu, de klarade fas 1 studien. Du Albin, du kan ju det här med den här typen av bolag, du har det ju liksom i familjen, du har det ju blodet på ett annat sätt, men det är ju långt från klinisk fas 1 till fas 3. Men nu har de ju placerat. Nu har de redan planerat fas 3 innan de har gjort 2:an. Så att det går ju väldigt fort. Och Trump säger all hands on deck nu. Ja, hela världen jobbar ju tillsammans mot ett vaccin. Liksom. Ja, men så är det. Det är många bolag som jobbar parallellt. Extremt många bolag. Och det är lite ett race att vara först. Och då steg svenska börsen 4,5% också. Så att svenska börsen, hela världens börser, är ju så oerhört känsliga för positiv likväl som negativ information kring det här. För att vi vill se en värld post-corona. Ja. Nu måste vi gå vidare. Nu har vi sprängt schemat. För länge sedan. Vi bara försöker jobba i kapp och lapp och laga. Det förstördes när du bad mig komma hit direkt. Ja, vi är många som är skyldiga. Det här är teamwork. Men det börjar närma sig att vi ska prata med Cibus. Men innan dess så ska vi ta och titta på ett klipp med vår kära kollega här på EFN, Ara. Han brukar vara ute på stan ibland. Det är svårare nu, för det är inte så många där ute att intervjua. Men han har gjort ett klipp hur man ska tänka när det svajar på börsen för att inte göra överilade beslut. Så vi tar och tittar på det. Go Ara! Börsen faller! Det är kris! Alla är oroliga! Förutom du. För du har sett det här klippet och vet hur man gör med aktier under kristider. Försäljning. När det är kris, då väljer vi bort icke-nödvändiga varor. Men vi köper fortfarande nödvändiga produkter som medicin och mat. Även internetabonnemang till dator och mobilen kan räknas som nödvändiga produkter. Det man kanske skippar är bil och dyra märkeskläder och en massa annat som man verkligen, verkligen inte måste ha.
är det kris, vikande försäljning och stor skuld, då är det inte bra. Inte bra! Då finns det risk för företagarnas värsta mardröm, konkurs. Men är det kris men bolaget har låg skuldsättning, stor kassa, då är det helt okej. Okay. De kan till och med ta sina pengar och satsa extra mycket under kristider och köpa upp konkurrerande bolag. Konkurrerande bolag har det ju stentufft och då kan man få dem billigt. Och när krisen är över, då har man köpt upp sina konkurrenter till ett billigt pris och har en mycket starkare position än man hade innan krisen började. Men hur ska man veta om det är hög eller låg skuldsättning? Man tar och kikar på balansräkningen. Så här gör du. Du börjar med att gå in på bolagens kvartalsrapporter. Så vi tar och scrollar ner tills vi kommer till balansräkningen. Här hittar vi likvida medel, eller kassa kan det också heta. Vi vill ha mycket av det här. Sen under det hittar vi eget kapital. Det är bra att ha mycket av. Och under eget kapital hittar vi alla skulder. Skulder vill vi ha så lite av som möjligt jämfört med eget kapital, för då har vi en låg skuldsättning. Är det istället tvärtom, litet eget kapital och stora skulder, då är det en hög skuldsättning. Har bolaget en hög kassa eller låg skuldsättning finns goda möjligheter att de överlever. Har de istället hög skuldsättning, låg kassa, det är kris, vikande försäljning, då kommer det bli stentufft. Och är det stentufft? Då kanske det är en god idé att undvika de bolagen helt. Så, nu kommer ni klara kristider på börsen alldeles utmärkt. Hej då! Oj, nu var vi tillbaka. Vi tittar på börsen och håller på. Vi pratar gamla hockeylegender tydligen. Det kan jag ingenting om. Wayne Gretzky hade jag koll på en gång i tiden. Och vet ni vad? Det här är en kort utsvängning, men jag gillar ju att samla på saker. Det gör jag kanske i och för sig inte. Men jag skickade runt till massa olika förbund och sa jag tycker om den här sporten jättemycket. Kan jag få autografer? Och sen fick jag autografer från lite förbund när jag var liten. Men jag har ingen aning vem jag har fått ifrån. Jag har ingen aning vart det är. Och jag tyckte bara var kul att få lite svar. Nåväl, det var en utsvängning. Ja. Ska vi... Nu går vi tillbaka till börsvärlden. Dags att välkomna in kvällens andra gäst, vilket är Sverker Källgården som är vd på Cibus. Är du med oss? Jajamän, jag är med. Varmt välkommen. Vi går väl direkt på en av de grejerna vi får absolut mest frågor om. Och det är, finns det kvar en plan att bli månadsutdelare? I allra högsta grad, det gör det absolut. Vi hade ju bolagsstämma här för någon månad sedan och på den så fattades det ett beslut. Vi har en utdelningspolicy som säger att vi ska växa utdelningen med 5% per år och vi har ju haft kvartalsvis utdelning. Men vi har gått ut med ett pressmeddelande att vi undersöker möjligheten att gå över till månadsutdelning och därför fattade inte styrelsen beslut om hela utdelningsförfarandet på bolagsstämman, utan vi kommer behöva kalla till en extra bolagsstämma efter sommaren där det här fastställs. Mm. Vi har fått på det temat en Twitterfråga från Södermannagatan Invest, ett namn jag tycker mycket om, som undrar om ni har ett kassaflöde som kan matcha att dela ut månadsvis. Ja, men det är det gör. Det passar vårt kassaflöde ganska bra och det är en av orsakerna till att vi tittar på det här. Att i Finland får ju hyrorna i en månad i förskott och i Sverige så har vi ju kvartalsvis i förskott, så det kommer passa oss alldeles utmärkt. Och om vi backar bandet lite då, för nu gick ju väldigt snabbt på gröten, men Cibus, ni är ju ett fastighetsbolag. För de tittare som inte känner till er, kan du berätta lite kort vad det är för typ av fastigheter som ni äger? Absolut. Vi är ett fastighetsbolag som du sa som fokuserar på livsmedels- och dagligvarubutiker. Vi köper helst i supermarketstorlek, alltså en helt vanlig matbutik. Och anledningen till att vi fokuserar på supermarketstorleken är att vi tror att det är den mest hållbara över tid. Livsmedel är ju som bekant inte särskilt påverkad av e-handel, utan den matbutiken kommer finnas kvar under lång tid. Vi har en portfölj idag på 256 fastigheter, varav 145 ligger i Finland och 111 i Sverige. Vi har ett fastighetsvärde på ungefär 11 miljarder svenska kronor och 630 000 kvadratmeter ungefär uthyrbar yta.
Ja, vi vet ju att ni har Kesko och Tokmanni som kunder. Ja. Förutom dem, jag tänker 90% av era intäkter kommer från de stora nordiska drakarna inom dagligvarubranschen. Där säger ni att ni inte alls har varit påverkade av coronapandemin, och det har vi ju sett att man har hamstrat dasspapper och havregryn och pasta och allt vad det är. Men finns det någonting i den här pandemin som skulle kunna påverka er framåt? Jag menar, hjälp oss tänka här. Naturligt så känns det som att mat, det är ju det enda vi åtminstone handlar om, vi drar ner på allting annat. Det har ju varit ett sjuhelsikes tryck där. Finns det några risker med coronapandemin som du ser i monterad verksamhet? Nej, egentligen inte. Utan Fibus har en affärsmodell som är icke-cyklisk, precis som du säger. Och den ska funka lika bra oavsett vilken cykel i konjunkturen vi är i. Och livsmedel är ju nästintill, det är nästan så att det är kontracykliskt. Att när det blir lite sämre tider så drar man ner på restaurangbesök och köper mat istället och lagar hemma. Så vi har ju, precis som du sa också Niklas, väldigt starka hyresgäster. Vi har Kesko och Tokmanni, det är våra största. Sen följs de av Coop i Sverige. Och S-gruppen som är Coops motsvarighet i Finland. Då. De här fyra står för 90% av våra intäkter. Så vi har stor ser med stor tillförsikt framåt framtiden och även på kort sikt. En liten fundering som jag har där, det är ju hur ni skapar värde framåt. Jag älskar det faktum att ni ska införa månadsutdelning. Folk älskar det, och utdelningstillväxt på 5% känns ju mumma. Men det jag tänker på här, hur man skapar värde. För jag menar, ICA och Axfood, båda har ju lämnat rapport. ICA sa att de på marginalen växte lite mindre än branschen. Och de menade på att det där har att göra med liksom en lite negativ butikmix. Att det är lite mindre och medelstora butiker och att många har vallfärdat till de lite större butikerna. När ni ska växa, köper ni bestånd? Kan ni bygga bestånd själva? Hur bygger ni värde framåt? Ja, men vi köper ju helst bestånd, färdiguthyrda fastigheter. Vi har en ganska liten organisation. Det passar oss utmärkt att köpa de här fastigheterna när de är färdiga och uthyrda. Traditionellt så har den här typen av fastigheter ägts antingen som enstaka fastigheter av någon rik privatperson eller i små portföljer. Och det innebär att det är ganska hög risk. Tappar du hyresgästen så tappar du hela kassaflödet. Så då är det faktum att vi kan alltid köpa en enstaka fastighet eller en liten portfölj till en högre värdering än vad hela vår portfölj värderas till. Så för varje förvärv vi gör så ökar vår intjäningsförmåga. Och vi kan öka vår vinst och därmed vår vinst per aktie och även kassaflödet som gör att vi kan höja utdelningen. En naturlig fråga som vi bara måste ställa då, det är hur har prislapparna utvecklats där ute för om ni vill, det ni är intresserade av? Ni har ju köpt 111 butiker i Sverige, gjort ett intåg där med besked. Kommentera gärna liksom intåget i Sverige med de här 111 butikerna och hur prislapparna ser ut. Är det nu man kan skopa upp lite billigt bestånd från de här privatpersonerna som känner att det är lite hög risk att sitta på en fastighet? Hittills har vi inte sett det. Vi följer såklart marknaden och har örat mot rälsen hela tiden. Men så vi får se vad som kommer. Men hittills har vi inte sett det, utan det har varit ganska stabila värden och värderingar på den här typen av fastigheter. Det har väl att göra med också att det är en icke-cyklisk business som inte har de här höga topparna och djupa dalarna, utan det är en ganska stabil verksamhet som man har som hyresgäst. Så hittills har vi inte sett det, men vi följer såklart marknaden. Vi har fått en mejlfråga jag tänkte flika in. Vi får ju även sådana, inte bara Twitter och sociala medier. Mejl är ju som snigelpost numera. Ja, exakt. Ja, den tar vi direkt efter mejlfrågan. Mycket bra, Axel. Men mejlfrågan vi har fått, det är från Henrik Lindgren som undrar hur ni ser på företagsobligationsmarknaden. Jag själv vet inte riktigt hur mycket ni använder er av den för att finansiera er, men den mår ju inte helt 100 än. Den har inte riktigt repat sig helt. Räntorna kommer upp lite grann, lite dyrare att refinansiera sig. Är det något som påverkar er? Inte på kort sikt. Vi har en obligation ute på 135 miljoner euro som ska omförhandlas i maj nästa år, så vi har ett år på oss. Och hade du frågat mig i februari så hade vi haft goda förhoppningar att få ner räntan
ganska rejält på den. Men som det är nu så har ju obligationsmarknaden torkat upp lite och det är lite osäkerhet på just den delen av finansmarknaden. Så vi kommer förbereda oss för en refinansiering och när marknaden öppnar igen så kommer vi göra det. Men hur ser trenden ut där? För jag tänker, är man som Albin sa, det skakar till rejält på obligationsmarknaden. Och är man lite orolig, ni föll 36% som mest under den här nedgången och många fastighetsbolag föll 50-60%. Pandox naturligt nog föll 77% såklart. De är ju mera exponerade i stormens öga. Men pengarna finns i obligationsmarknaden och kanske i något placeringsmandat säger att det ska vara just den här exponeringen. Kan ni bli en relativ nettovinnare på att kapital som är lite mer defensivt backar på riskskalan söker sig till er? Och ser du någon trend att ni kan få ner er finansieringskostnad i portföljen? Ja, vi hoppas ju på det. Jag tror att ge oss en kvartalsrapport eller två till och när marknaden ser att vi fortsätter tuffa på och det är inget hack i kurvan för Fibus utan vi har stabila hyresgäster så tror jag att vi kommer bli attraktiv på finansmarknaden såväl som på aktiemarknaden. Mm. Axel, slänger du in din Twitterfråga? Jag har till och med två faktiskt. Ja. Vi kan börja med den första som är, vad ser ni bäst möjligheter att växa framöver? Sverige, Norge eller Finland? Ja, i vårt segment så är vi det näst största bolaget i Norden. Trophy som är ett AP3-bolag är större än oss. Men vi har den största finska portföljen vilket gör att vi är en naturlig tagare av den här typen av fastigheter. Så i Finland är vi starka. Men nu har vi fått vårt fotavtryck i Sverige också i och med att vi köpte den här Coop-portföljen på 111 fastigheter. Och samma dag som det pressmeddelandet kom ut så började telefonen ringa. För människor och företag som vill så antingen håller på och bygger eller som har några såna här som de vill sälja. Så vi gör också det att vi bygger ett riktigt fastighetsbolag det här. Vi har ju en organisation som jobbar heltid med den här med våra fastigheter, med transaktioner och med våra hyresgäster. Vilket gör att det går alltid att få tag på någon på Fibus. Så vill man sälja en sån här fastighet eller en liten portfölj så är vi väldigt lätta att få tag på. Och vi har jättebra förhållanden med våra banker. Vi är snabba att göra affärer också. Så det lättaste svaret i det är väl att säga att i Sverige och Finland, i och med att vi har en existerande portfölj. Men vi tittar även på övrig nordisk marknad. Vi heter ju Fibus Nordic av en anledning. Det är att vi vill bli en nordisk aktör. Så vi följer med stort intresse och lär oss marknaderna nu i Norge och Danmark. Vem som äger den här typen av portföljer och hur hyresgästmix och hyreslagstiftning och så där ser ut. Okej, toppen. Jag kan ta den andra frågan lite snabbt också. Det är en kille på Twitter som undrar om ni har behövt ge uppskov på hyror eller liknande under coronatiden. Självklart så vi äger ju inte 100% rena matbutiker utan äger du en matbutik i någon liten stad i Finland så är det oftast butikscentrum för den orten. Och det innebär att när matbutiken byggdes så kan det ligga något apotek eller en Alko som är Finlands motsvarighet till Systembolaget eller någon hårfrisörska eller någon pizzeria. Mm. Och det är klart att vi har ju väldigt liten andel såna här hyresgäster men vi har ju tagit vårt ansvar under coronapandemin. Till exempel så stängde ju finska staten alla restauranger och pubbar vilket gör att de kan inte ha sin business igång. Och de har vi ju såklart haft en dialog med. I Q1 så hade det inte någon effekt alls för de hyrorna var redan aviserade och betalda. Men vi tittar i Q2 och ser att vi har en maximal effekt på ungefär 200 000 euro för Q2. Och det får man sätta i paritet med att vi har 14 miljoner euro i hyror på ett kvartal. Så det är en väldigt, väldigt begränsad effekt. Men självklart så tar vi vårt ansvar. För vi vill ju att de här människorna som ändå försörjer sig och sina familjer ska kunna öppna upp igen när man har möjlighet. Och restaurangerna i Finland öppnar nu 1 juni. Mm. Tack så mycket för att du var med i Uppesittarkväll, Sverker. Tack själv, det var jättetrevligt. Och nästa gång så lovar jag att komma. Ja, underbart. Ja. Ja, då har det blivit dags. Alldeles strax så ska vi ringa upp nästa vd. Men vi tar ett litet break emellan för att reda ut den här klassiska klyschan.
sell in May or vad heter det? Sell in May and stay away. Sell in May and stay away, men sen så kommer det andra. And stay away until St. Ledger's Day. Där är jag ute på Harleys. Jag har ingen aning. Jag nöjer mig med. Varje år. Först så går aktierna bra. Sen kommer sommar. Och då går allt åt skogen. Samma sak varje sommar. Men vänta. Om det går dåligt varje sommar. Då säljer jag bara allting i maj. Och köper tillbaka efter sommaren över. Och så föddes investeringsstrategin Sell in May and Go Away. Som namnet låter, sälj allting i maj och låt bli att köpa tillbaka dem förrän efter sommaren över. Någon gång i oktober, november. Okej, men funkar det? All right, om vi kollar på det stora indexet S&P 500 för perioden november till april, vintermånaderna, då har man haft en väldigt bra avkastning, runt 7%. Mellan maj till oktober har det varit betydligt lägre, 1,5%. Ja, historisk data visar faktiskt att det finns en högre avkastning under vintermånaderna än sommarmånaderna. Men det är ju fortfarande positiv avkastning även under sommarmånaderna, bara att den är lägre. Och det här är ingen naturlag, det här sker inte varje år. Det här är ett genomsnitt historiskt och det finns ingenting som säger att det här kommer ske i framtiden. Och om man köper i maj och säljer i oktober så har det i 65% av fallen varit en positiv utveckling. Men varför är det sämre på somrarna? En möjlig förklaring till varför det ser ut så här, det är att det är sämre volymer under sommarmånaderna. Alltså helt enkelt att färre handlar aktier och köper aktier när det är sommar. Ett alternativ till sell in May and stay away, det är sektorrotation. Då är tanken att istället för att sälja allting i maj så vänder man på sektorerna. När det är sommar då satsar man på defensiva bolag som till exempel säljer mat och läkemedel. Och när det är vintermånader då kan man ta högrisk cykliska aktier. Den som gjort den här rotationen mellan 1990 till 2019 med S&P 500 har tjänat runt 13,7% i genomsnitt per år. För att jämföra med S&P 500 annars 7,8% genomsnittlig årlig avkastning. Och någonstans är ju det här slutorden. Det finns ju ingen garanti. Det är intressanta fenomen, de har funkat historiskt. Du avgör om du tror det här kommer hålla i sig i framtiden. Och om de gör det, ja visst, då finns det pengar att tjäna. Om de inte gör det, tough luck. På återseende. Ja, det där är en spännande devis om det funkar med sell in May or stay away. Men nu har det blivit dags att anropa kvällens sista gäst, nämligen Henrik Eskilsson som är vd på Tobii. Och det är ganska exakt ett år sedan jag var och hälsade på hos dig och du visade lite grejer för mig och vi pratade lite om rapporten. Vad har hänt sedan dess? Det blir jag avundsjuk. Ja. Ja, du kan få komma förbi det också, Niklas, och testköra lite grejer. Det är fullt ös. Vi har utvecklat och lanserat flera nya produkter och vi har fortsatt att expandera verksamheten i alla våra tre affärsområden under det gångna året. Så att det är full fart. Och någonting man kanske ska börja med att avhandla som det brukar komma mycket frågor om, det är ju om och i så fall hur ni påverkas av viruset som har stängt ner halva världen. Jo, nej, men självklart, vi påverkas definitivt av det, precis som du säger, som de flesta andra företag gör. Dels så påverkas man ju i arbetssätten och hur man jobbar. Vi har ju nästan hela Tobii globalt nu. Vi jobbar ju hemifrån, 95% av personalstyrkan. Och det är ju fantastiskt att det faktiskt fungerar. Det går att bedriva verksamheten, det går att göra jobbet på ett bra sätt och IT-infrastruktur funkar och samarbetet mellan team och sådär fungerar bra. Vi kan utveckla och till och med lansera produkter och bedriva försäljning och marknadsföring och sådana aktiviteter. Även om naturligtvis alla längtar att komma tillbaka till jobbet och få socialt samspel med kollegor och liknande. Men sen ur ett affärsperspektiv så påverkas vi naturligtvis också. Framförallt på kort sikt eftersom det är svårare att träffa och möta kunder. När vi inte kan resa, vi kan inte träffa kunder fysiskt, man kan inte demo och visa produkter. Det är lite svårare att diskutera olika typer av affärsupplägg och samarbeten och sådär. Ni har ju kommit med en ny flaggskeppsprodukt vad gäller Tobii Dynavox. Kan du berätta lite om den? Ja, nej men vi lanserade ju precis i slutet på förra året det som vi kallar för den nya i-serien.
Inom Tobii Dynavox så säljer vi kommunikationshjälpmedel och i-serien är då vår flaggskeppsprodukt som står för ungefär hälften av försäljningen i det här affärsområdet. Och den här nya i-serien då, det är den första stora nya utvecklingen av den här plattformen på 5 års tid ungefär. Så att det är en jättestor grej för oss och den produkten har fått ett absolut fantastiskt mottagande i marknaden. Det är en produkt som är bättre på alla punkter och den löser ett otroligt viktigt behov för slutanvändarna. Så att, det är också något som vi såg under det första kvartalet att kunderna tog emot den här väldigt, väldigt varmt och det var en stor anledning till att vi såg en fin försäljningsökning i det första kvartalet och framförallt så accelererade försäljningen av den här produkten under kvartalet. Mm. Axel, har det kommit några Twitterfrågor här medan vi har surrat? Annars fortsätter jag. Fortsätt. Ja. Men vi har en fråga. Jag hörde inte riktigt ljudet där tiden. Nu hör jag din ljuva stämma. Jag måste bara få fråga. Apple aviserade förvärvet av Next VR. Och jag tänker mig liksom, det kanske har varit lite lågintensivt, det har bubblat. Du har ju stenkoll på VR-marknaden såklart. Men vad händer på marknaden för oss som inte hänger med riktigt lika mycket? Och hur stor händelse är det här förvärvet av Next VR? Och hur påverkar det er? Apple är ju alltid knepiga. De är ju så mystiska med allt som de gör. Men naturligtvis så är det ju också sånt som sänder liksom stora signaler generellt i alla teknikmarknader som de har aktiviteter i. Generellt så inom VR och inom AR så fortsätter det att vara stora investeringar från de flesta av de stora teknikdrakarna. Och vi tror ju absolut att både VR och AR är fenomen som kommer att fortsätta och i närtid vidareutveckla tekniken väldigt mycket men under de kommande åren att se allt större adoption bland allmänhet både företag men också konsumenter inom datorspel och andra typer av applikationer och social samverkan och olika tillämpningar. Och det faktum att Apple har en hög aktivitetsnivå kanske framförallt på AR-sidan det finns mycket spekulationer kring det. Men även de andra drakarna, Facebook och Google och Sony och Microsoft och många andra spelare har en otroligt hög investeringstakt inom de här områdena. Det är ingen av de här som kommer in och nyper er då? Vi jobbar ju tillsammans med flera av de stora drakarna inom både VR och AR och utvecklar teknik och samarbetar med de här bolagen kring att integrera eye-tracking-teknik i framtida produkter. Eye-tracking tror ju vi stark övertygelse om att eye-tracking som teknik kommer att vara de facto standard inom både VR och inom AR, alltså både virtual reality och augmented reality inom ett par år. Jag har en liten fundering här. Jag menar, det var ju en märkeshändelse nu i söndags. Det igår faktiskt då här när Tele2 gick ut och började rulla ut sitt 5G-nät. Telia kommer väl efter och även 3 så att säga. Så nu är det väl en liten kapplöpning och man har ju funderat kring USA och Kina och kommer coronapandemin att liksom förskjuta det här men det verkar ju som knappast att det påskyndar det istället. Jag tänker mig alltså hårdvaran och sån här VR. Jag har PlayStation VR, det är massa sladdar och jag känner mig som en astronaut när jag tar på mig den där. Men 5G när du kan liksom ha värstingutrustning i ett hyperscale datacenter och skickar ut det där utan latens rakt in i ganska enkel hårdvara. Vad ser vi framför oss om några år? Kan du liksom måla upp ett scenario när det här blir standard några år framåt? Eller om det blir, men så att säga, vad har vi att förvänta oss? Nej, men det är helt rätt att det just teknikutvecklingen är ju väldigt viktig för VR och AR. Och 5G är en del i det. VR och AR är ju fortfarande verkligen på the cutting edge eller the bleeding edge av teknologi. Det är nya typer av produkter som verkligen utmanar hela tekniksystemet runt det. Hur man kan få grafik som blir tillräckligt kraftfull för att upplevas riktigt naturtroget. Hur man får användarupplevelsen att bli riktigt, riktigt bra. Och tekniken är ju inte riktigt där ännu för att det här ska vara egentligen någonting som appellerar storskaligt till gemene man. Men återigen, de här teknikinvesteringarna som görs gör ju att det går i väldigt hög hastighet i den riktningen. 5G spelar ju in i det eftersom, precis som du säger, med hjälp av 5G så kan man ju skapa en helt annan typ av lösningar för både VR och AR som gör att man inte behöver ha de här sladdarna och grejerna utan man kan egentligen renderera all
grafik och hela användarupplevelsen i molnet, och sen så bara streamar man det med väldigt kort latens till ett par glasögon som man har på huvudet, som man då kan göra mycket, mycket mindre, mycket smuttare utan sladdar och så vidare. Mm. Och där spelar även eye tracking en viktig roll, för man kan då kombinera den här tekniken och displaytekniken och eye tracking och 5G för att få en ännu bättre grafikupplevelse i den här typen av produkter. Jag har en tråkig fråga. Mm. Får jag ställa den? Ja, det får du. Det är ju ändå oroliga tider där ute. Hur trygg känner du dig med er finansiella ställning? Nu vill man ju gärna ha krut redo och kanske helst också slippa ta in pengar liksom, i det här läget som vi är i. Mm. Nej, men absolut. Nej, men vi känner att vi har ett bra finansiellt läge. Vi har ju två stycken starka, lönsamma affärsområden i Tobii. Både Tobii Dynavox och Tobii Pro. Och sen så gör ju vi medvetet stora investeringar i vårt tredje affärsområde Tobii Tech för att både utveckla teknologi och att bygga marknader. Men det är också investeringar där vi bestämmer ju investeringstakten in i Tobii Tech och hur mycket pengar som vi investerar i det området från tid till annan egentligen. Och i och med nu coronapandemin och att vi bedömer att det kommer att få en tydlig negativ påverkan på försäljningen, framförallt kanske inom vårt Tobii Pro-affärsområde i närtid, så gör vi också vissa anpassningar i investeringstakten. Så att vi har dragit ner nu investeringstakten något i Tobii Tech för att just säkerställa att vi har den kassa som vi behöver för bolaget. Mm. En roligare fråga är att jag brukar alltid leta lite hållbarhetsvinklar där ingen annan letar. Och jag undrar, när du är ute och träffar investerare, hur försöker du sälja in då... jag menar, Dynavox är ändå ett affärsområde som jobbar med tillgänglighet. Försöker du sälja in det som ett hållbarhetsben då ändå, att se till att, ja, men att tillgängliggöra för de som behöver hjälp att kommunicera? Försöker sälja in. Det är väl ett faktum att det som vi gör inom flera delar av vår verksamhet, men inte minst inom Tobii Dynavox, är något som vi är otroligt stolta över. Våra produkter och våra kommunikationshjälpmedel inom Tobii Dynavox innebär ju ofta en total revolution för slutanvändaren. Många av våra användare går från att nästan inte kunna kommunicera alls till att faktiskt kunna interagera med familjen obehindrat, gå i skola, till och med jobba produktivt. Och det där är ju någonting som ger, jag tror, alla på Tobii och mig själv naturligtvis också, otroligt mycket energi och något som vi är väldigt stolta över. Och den stoltheten delar vi naturligtvis gärna med oss av även till investerare. Mm. Men även inom andra delar av Tobii så gör vi otroligt spännande saker. Till exempel inom Tobii Pro, så vi har ju tusentals forskare som använder vår eye-tracking-utrustning för att verkligen bedriva cutting-edge research inom ett bredd av olika typer av områden där man försöker förstå mänskligt beteende, psykologi, medicinska tillämpningar och så vidare. Ja, men för här måste vi ändå bara fråga. Det var en av de större dagstidningarna i Sverige som skrev nyligen att 58% av världens eller planetens befolkning har på ändra sätt befunnit sig under hel eller partiell lockdown under den här coronapandemin. The Great Lockdown. Ni har ju era tre affärsområden, Dynavox, Tech och Pro. Och jag tänker med det här att fantastiskt. Jag förstår att ni är stolta över att kunna ge människor ett språk och kunna kommunicera de som behöver hjälpmedel i det ni erbjuder i Dynavox. Men idag är det ju hundratals miljoner människor som jobbar på distans, vilket inte var möjligt under finanskrisen alls på samma sätt. Hur har trenden sett ut inom Dynavox, för de här människorna behöver ju också kommunicera, och nu mer än någonsin om man måste befinna sig hemma under karantän. Hur ser trenden ut där? Nej, men absolut, självklart. Och det är ju, vi anser ju väldigt mycket att det är en fundamental mänsklig rättighet för en människa att ha förmågan att kommunicera. Och tyvärr är det ju fortfarande som så att i väldigt stora delar av världen så är inte det en rättighet. Har du ett kommunikativt funktionshinder så kan du fortfarande inte få den hjälp som behövs, trots att det finns teknik och produkter som löser det här. Men det är ju dessutom som så att allt mer, och det tror jag vi allihopa märker, det är ju att det är inte bara förmågan att kunna prata som egentligen är en mänsklig rättighet, utan i det moderna samhället så är det ju förmågan att kunna kommunicera med alla våra olika typer av media. Att kunna just ha en videokonferens eller att kunna e-maila, chatta och umgås i dataspelsvärldar och allt vad det är för någonting som egentligen innebär att man kan kommunicera. Och det gäller ju våra användare också som har funktionshinder.
Det är precis lika viktigt för dem, kanske ännu viktigare för dem i vardagen, att ha de här möjligheterna. Vi lanserade faktiskt bara här förra veckan nyheter där vi i våra mjukvaror har skapat just nytt, mycket bättre stöd för att kunna integrera populära kommunikationsapplikationer, till exempel Zoom och liknande, in i våra produkter just för funktionshindrade. Mm. En Twitterfråga från aktiejagare eller aktiejägare, det är vad ni har för konkurrenter och om det finns några, och om Smarta är en sån konkurrent. Men vi har ett antal konkurrenter som också jobbar med eye tracking och som utvecklar och säljer eye tracking teknologi. Det finns ett 20-tal bolag runt om i världen som jobbar inom det här området. Vi är överlägset störst och världsledande på eye tracking. Och har flest patent kanske? Vi har även flest patent bland åtminstone bland våra direkta konkurrenter kopplat just till eye tracking. Och vi är tydligt ledande, vågar jag säga, både när det gäller själva grundteknologin för eye tracking men också inom egentligen alla marknadsområden och nischer där vi är aktiva i marknaden. Specifikt SmartEye där, är ju primärt aktiva inom automotive-området där vi historiskt har valt att inte vara så aktiva. Så att de är ju inom det området kanske inte en direkt konkurrent till oss i dagsläget. SmartEye har ju även en mindre verksamhet inom det de kallar för Research Instrument som ju delvis konkurrerar då med vårt Tobii Pro-affärsområde. Men det är inte kanske någon jättestark stor konkurrent till oss. Vår Tobii Pro-verksamhet är ju många, många gånger större än den ganska lilla verksamheten som de har inom det området. När ni pratar om patent här, som Albin var in på, också, pipeline och patenträttigheter. Och på börsen och i finansvärlden så brukar man ju prata om en economic moat eller en vallgrav så att säga, och hålla konkurrenterna stångna. Kan du berätta lite grann mer om den här patentportföljen? Hur ska man som investerare tänka kring den? Hur ointrängliga är ni? Nej, men jag tror aldrig man ska räkna med att patent är ointrängliga. Det är väldigt sällan det är så det fungerar. Utan patenten är ett verktyg för att hjälpa till att både skapa vissa konkurrensfördelar men också att egentligen kanske allra viktigast skapa förutsättningar för långsiktigt hållbara marginaler. Framförallt när man jobbar med tekniklicensiering och kärnteknikförsäljning i hög volym till stora konsumentelektronikdrakar. I den typen av landskap och verklighet så blir en stark patentportfölj en viktig komponent just för att kunna upprätthålla marginalerna långsiktigt. Och det kan man ju då genom att man kan också som en del av sin betalning ta betalt för att man har faktiskt patenträttigheter på olika nyckeldelar av tekniken. Och där handlar det ofta om att inte bara ha liksom ett enstaka patent som är nyckeln till allt, utan det handlar snarare om att ha en portfölj av patent kring olika delar av tekniken, olika delar av teknikstacken, olika typer av applikationer som gör att man som helhet får ett patentskydd som just gör att man kan ta högre marginaler när man säljer sina produkter och lösningar. Men det som till syvende och sist avgör, det är fortfarande att man har bäst teknik till bra pris och den affärsmodell som kunderna vill köpa på. Mm. Dags att runda. Ja, Henrik, det här är sista frågan idag. Ja, nej, men det här är sista frågan. Det här måste vi vara snabb på då. För jag tänker det är affärsområdet när ni plöjer in liksom pengar, tar från kanske primärt Dynavox antar jag då, och plöjer in då i Tobii Tech. Men vi har ju sett massor av människor arbeta med digitala verktyg för att kollaborera. Jag arbetar med digitalt verktyg, du gör det Albin. Jag kommer aldrig kunna gå tillbaka till en värld innan det för att det tajtar ihop organisationen på ett fantastiskt sätt och explosivt ökar engagemanget där ute. Och då tänker jag så här, med VR, när VR inte blir en astronauthjälm och massa kablar, hur kan, alltså, är det bara B2C eller är det B2B även att man kan se en mycket större trend inom VR bland företagskunder som var kanske lite mindre priskänsliga? Kan vi se en framtid med mera B2B inom VR också? Absolut. Och jag skulle säga att egentligen där man ser VR-adoptionen just nu är, och AR också, är inom företag. Det är där vågen kommer först. Och sen så kommer i steget snabbt därefter kommer även konsumenter. Och bland annat så är det just den här möjligheten till att samarbeta virtuellt som driver adoptionen på företagssidan. Mm.
Det var ett kort svar och effektivt, det tycker jag om. Ja, spännande. Henrik Eskilsson, tusen tack för att du var med i Uppesittarkväll. Det kanske är lagom att du kommer tillbaka nästa gång med lite grejer att visa upp också. Det är alltid roligt. Ja, det gillar vi. Ja. Ja, vi kan ta med hela cirkusen. Ja, det är underbart. Tack så mycket för att du var med. Jaha, Niklas. Det börjar... Programmet har vi... Bara en halvtimme kvar. Vi har svävat iväg hela programmet. Ja, alltså nu, så här sprucket har schemat aldrig varit i hela programmets historia. Då är det en riktig sparfest. Ja, då är det på riktigt. Vi hade nog behövt Matilda. Ändå tycker jag att jag är bra på att hålla ord när jag vet inte vad som har hänt. Det är Axel som vi har tagit in här. Han bara slutar aldrig prata. Ja, man byter ut mig mot Matilda. Då är det ett recept för sprucket schema. Alltså. Nu ska vi i alla fall få se. Som om inte den här bolagsfesten var över så är det faktiskt så att häromveckan hade jag NetEnt vd här i studion som berättade lite hur det går där. Det har gått som en raket på börsen sista tiden. Så vi kan höra lite om hur läget var med henne när hon var här. Tillväxten, att vi är tillbaka på nu över 10% som har varit vårt mål hela tiden. Och att gå från negativ tillväxt i Q4 till positiv tillväxt i Q1 med en jättestark avslutning och ett starkt mars. Det var ju definitivt höjdpunkten. Och sen utvecklingen inom både live casino och på den amerikanska marknaden var väldigt tillfredsställande utifrån vad vi har levererat de senaste kvartalen. Vad är det som driver den här tillväxten? Är det ert förvärv Red Tiger eller är det live casino-benet som har börjat bidra där? Eller vad är det? Red Tiger har ju levererat oerhört starkt och betydligt högre än förväntan under kvartalet. De levererar en stark tillväxt även i Q4 och den har ju då accelererat in i Q1. Så det är det som driver vår tillväxt primärt. Sen var det ju gamla NetEnt avslutning på kvartalet som också var en stor del av det här. Och sen Lives avslutning på kvartalet. Så Live Casino är fortfarande en liten del av totalen, men utvecklingen var stark under mars. Vi tappar såklart inte... Det är feststämning här. Vi tappar såklart lite kontakter med er på Twitter. Vi är tillbaka här i Twittersoffan där det är feststämning. Uppsluppet, härligt, mysigt. Kul att få se lite ansikten istället för en datorskärm första gången på länge också. Det är kul. Ja, just det, du jobbar ju mycket hemma. Du, ja. Hur är surret på sociala medier? Vi kan väl börja med en fråga som jag tror ligger Niklas varmt i hjärtat. Utdelningar. Vad tror vi om... Det är många bolag som har antingen delat upp utdelningen eller som tänker ta beslut i höst och se hur marknadsläget ser ut då. Vad tror du om utdelningar i höst? Ja, men jag tror att det finns en ganska god sannolikhet till utdelningar i höst. Och nu är det så att jag har ju många olika portföljer. Kassaflöde, tillväxt, amortering och worldwide. Och amortering, där blir det, liksom, det har vi pratat om, har jag berättat om tidigare. Men där är det liksom ett spread case och där är jag beroende av utdelningar. Och där är det preferensaktier. Det är ju inte en långsiktig portfölj för jag vill inte ha preferensaktier i en långsiktig portfölj. I och med att utdelningen är kappad. Men just där lämpar det sig ganska bra. Och de har ju behållit sin utdelning. Mm. Så att jag ligger väl på en strax under 50% i utdelningar under året. Och jag borde ju ligga högre i och med att april och maj är de stora utdelningsmånaderna. Även om träffarna gick kvartalsvis. Men det jag tänker där... Jag är ändå lite förvånad över att jag själv ser att det har kommit in så pass mycket utdelningar. För det man har hört det är ju att man har antingen sänkt eller slopat. För att man ville vara på säkra sidan. Det var en obefintlig visibilitet. Och sen så var det en het politisk potatis. Mm. Men jag tror... att vi nog kan få se en utdelningsvåg i höst. För jag menar, nu har man börjat öppna upp ekonomier också. Och det är klart att vi är oroliga för en andra våg och vad det kan tänkas leda till. USA är världens största ekonomi och kapitalmarknad. Trump har sagt att vi kommer inte stänga ner igen. Det kan han säga, han kan få backa. Men just det här när man öppnar upp, och jag menar på att återhämtningen kommer exakt samma sekund som man öppnar upp de länderna som har funnit sig i karantän. Jag tycker det är så fruktansvärt logiskt. Därför har du suttit hemma på kammaren och kanske haft internet, varannan människa på planeten har ju faktiskt internet, så har du kunnat köpa någonting digitalt, ett spel eller vad det kan tänkas vara, eller man köper någonting in i ett spel eller bättre, eller vad det än är. Men har du inte kunnat det, då konsumerar du ju inte heller. Så första gången när du får gå ut, kanske inte ut till mataffären, utan ut och köpa en fika, eller en öl, eller en tröja, eller vad det än är, ja, men samma sekund så börjar ju någonstans återhämtningen. I USA var flygtrafiken ner 95%. Det är svårt att få det liksom lägre. Det är klart att det kan bli lägre. Men någonstans, när vi sprang rakt in i en vägg, det tog tvärnit. Och kan vi börja så sakteligen backa tillbaka det där? Vi kommer, om det är så att vi får en andra våg, så kommer vi, tror jag,
Jag är inte ens en amatörepidemiolog, jag kan ingenting om det där. Men jag tror att man tar sig en mer rejäl funderare på båda sidor om ekvationen. För båda sidor innehåller liv, båda sidor innehåller kostnader och förstörda värden. Jag tror att man kommer ta sig en liten extra funderare. Och nu när det börjar öppna upp igen, när det blir lite mer visibilitet, vi har också enorma finans- och penningpolitiska stimulanser för att hålla oss under, eller ovan vattenytan lite grann, eller att ge åtminstone så tillräckligt med syre att du kan vara under vattenytan ett litet tag och hålla andan och sen komma upp där igen. Jag tror, ser vi en ökad visibilitet nu, då tror jag nog att vi kan få se en andra våg. För jag tror att going in, nu ska jag vara tyst, men going in, i alla fall på OMXS30 going in i rapportsäsongen, så vill jag mena på att prognosen för utdelningsandelen var 58%. Men det känns som att det var företagen tog väl lite sitt ansvar kanske och skyddade verksamheten mer och drog in utdelningarna för what if, ingen som vet. Jag tror att det är smart att göra det. Jag tycker det var väldigt bra det de gjorde. Både det och politisk potatis? Ja, absolut. Speciellt när det gäller om man får mycket lån, typ bankerna och sådär. De kanske ska vara lite försiktiga när det gäller utdelningar även i höst. Så det kanske, sannolikheten är kanske lite lägre just för verksamheten som har fått väldigt mycket lån. Men jag tror att det finns en sannolikhet för det, speciellt de här företagen som faktiskt är ändå ganska så starka redan, som gjorde det mest för att ta ansvar och kanske, det är ju nog bra för aktieägarna i liksom, med långa loppet också, att skydda verksamheten. Det är snyggt att göra. Visst är det. Sen vill jag säga att en grej som inte har kommit fram så mycket i debatten om utdelningar, för det har varit mycket, men ingen ska dela ut, nu ska vi allihopa vara defensiva, vilket jag verkligen förstår, men några argument man glömmer är ju att de bolagen som nu sitter på stora kassor kanske inte ens är coronadrabbade, alltså vars verksamhet ändå går bra. Det, om de då kan dela ut till aktieägare som kan ta de pengarna till att investera i de som behöver pengar, de som har ett kapitalbehov. Det är en grej man glömmer bort, att det är ju utdelningar, det är ett sätt att transferera pengar från välkapitaliserade bolag till investerare som sen petar in pengarna i bolag som inte är välkapitaliserade. Och den kranen försvinner ju. Dessutom är en del forskningsstiftelser och liknande också beroende av utdelningar. Ja, så de behövs ju, de gör ju nytta. Pensionsstiftelser också. Det är stora fonder liksom som är beroende av att utdelningarna faktiskt kommer in. Ja, så att det glömmer man lätt bort, att de är en del av ett ekosystem. Det är inte bara någonting som kommer i folks fickor och konsumeras upp. Och behöver bolagen, om bolagen då, alltså, för jag tycker att det blev en helt politisk potatis, och jag förstår att bolagen kanske inte vågar heller, för man vill inte hamna på första sidan och det blir en liksom blaming och shaming. Men sen är jag liksom, tycker också att det kan vara bra, även om det är 2019 års resultat man delar ut om man ska vara paragrafryttare, men jag tycker ändå att det är snyggt att man tar sitt ansvar och tänker efter en gång för mycket, och jag gillar utdelningen, jag tycker det är trevligt, men jag tycker också att det är ganska snyggt att man gör på det sättet, och speciellt om man tar emot stöd för permitteringar. Men då kan man ju annars också mena att ja, men då kan man säga nej tack till stöd för permitteringar och sen så varslar man personalen. Och så blir de arbetslösa. Det är för man måste skära kostnader. Men jag är ju lite mer humanist, om jag nu använder ordet rätt, än så. Utan bolagen, jag hade inte velat jobba på ett bolag som känner att ja, men Niklas, han skär vi bort direkt, det händer någonting. Utan arbetsgivaren och anställda sitter med samma båt, då gör man det här lilla extra, då krigar man på ordentligt. Då vill man ju att bolagen ska kunna behålla kompetens. För det är jobbigt om man skalar bort alla och sen när det vänder kunna ta tillbaka de anställda. Så att jag tycker det är snyggt att också i största möjliga mån att staten och kapitalet försöker överbrygga det här och att man kan behålla personalen. Håller du med, Axel? Alltså, jag tänker också att det kan vara trevligt som aktieägare att faktiskt missa en utdelning istället för att du kanske får en emission liksom, i ett paket på hösten. Det tror jag faktiskt att det är trevligare. Liksom. Men inte varit så många sådana? Nej, precis. Men det är väl för att företagen kanske har tagit ansvar. Var det så att man betalar ut utdelning som vanligt och sen så var det värre än vad man trodde och sen så bara oj, vi behöver göra en stor kapitalanskaffning här. Och så blir det pannkaka av allting. Så att, nej, men jag tycker att de har gjort det. Många bolag har varit liksom. Starbucks vd sa det så himla bra. Det här tar bara 10 sekunder, Albin. This is time to prioritize people over profits. Ja. Och det tyckte jag var väldigt fint sagt. Och det är väl lite så. Vi landar väl där i att ja, det kan vara ganska rimligt att göra som man har gjort. Och nu är det dags för utsökarkvarten. Ja, bra. Är det det? Ja, vad bra. Men vi ska ha en vignett. Vignettmakaren har glömt. Där, ja. Så.
Ja, klockan har blivit sent. Det märker man när vignettmakaren är lite seg på hanen. Ingen Lucky Luke längre, men det får man vara. Man kan inte få allt. Men ja, nu blir det dags för utsväva kvarten. Och jag tycker det ser ut som att jag bara ser när jag smygtittar på tvn. Halva tvn i bild. Vi har lite tidspress, så jag kommer kasta dig rätt in i det. Amazon och Facebook når all time high. Idag ska jag vara jättesnabb, för jag vill tillbaka till soffan och prata med dig och Axel. Men här, Amazon och Facebook, all time high. Det här är också bara ett tecken i tiden på att det har gått väldigt bra för techbolagen i USA. Det är lite grann julafton för dem. De har inte massa personal som behöver vasslas likt de vanliga traditionella tillverkarna, den gamla industrin kanske. Det här har vi redan pratat om. Det här är ett tecken i tiden ändå att... Jag tror inte alltid att man kanske reflekterar över det. FANG är ju en väldigt känd akronym såklart. Både Amazon och Facebook ingår i FANG. Det återkommer vi till. Men det är väldigt många bolag, och jag tror att tech kommer bara äta en större del av ekonomin. För även de gamla traditionella bolagen behöver investera i ny teknologi. Så det är inte bara de här välkända technamnen. Men det här är bara att... Från och uppe sitta kväll i mars. När vi stod här. Mm. Så det är ganska intressant att se det här. Så vi går vidare till nästa bild. Nu har vi insupit... Nu har vi 23 mars i USA-botten. Nu har vi liksom insupit och sett vad som har hänt därefter. Amerikanska småbolag däremot, jag stämmer in på det vi pratade om. De fortsätter att kapa utdelningarna. Antingen mörkbrunt, att dra ner, alltså minska utdelningen, eller ljusbrun slash gul, helt ställa in. Och det är det vi ser på staplarna här. Här är år 2000 och sen så längst bort där 2020. Så det är rekord sen 08-09 där. Då. Ja, och det här är ju Russell 1000, så det är de 1000 största bolagen i USA. Och det här visar väl också på osäkerheten, för att det här är väldigt höga nivåer, både när det kommer till neddragna med slopade utdelningar. I USA så är de ju lite mer kapitalistiska kanske än vad vi är här, och lite mer av ett kapitalistiskt system där man tycker att det är ett svaghetstecken kanske att sänka eller slopa utdelningen. Här ser vi det snarare som ett ansvarstagande. Men även här så kan det ju vara så att vi får se framåt hösten en andra våg av utdelningar. Om vi klarar oss förbi en andra våg av viruset, men en andra våg av utdelningar. Och i USA har ju också Trump sagt att han då inte tänker stänga ner igen om det är så att vi får en andra våg. Det återstår att se. Mm. Men uppenbarligen så det är höga siffror på slopade och sänkta utdelningar, helt klart. Jag tycker att det är ganska tänkvärt. År 2000 så var det IT-euforin. I svenska börsen gick upp 71%. Sen föll vi 73% i IT-kraschen. USA fick en recession. Det fick faktiskt inte Sverige, för det var lite av en sektorkrasch. Men även här är det mer liksom så här insupande av den här bilden. Bara så här, ett lackmustest, eller vad man säger. En nulägesbild. Ja, så man får ett historiskt perspektiv. Och med de orden så tycker jag att vi går vidare till nästa bild. Så här, det här är effektivitet. Nu pratar du mitt språk. USA på väg mot en V-formad återhämtning. Ja, och den här bilden är också lite intressant. För här har vi BNP-tillväxten i USA sen Hedenhös där borta på din flank. 1950, ja. Ja, och då ser man ju också hur det har sett ut historiskt. Och det är klart att jag menar, alla kriser är unika, och så även den här. Mm. Nu är det väl liksom ingen riktigt som kanske tror på en V-formad återhämtning realekonomiskt, även om börsen... Börsen har ju redan kört ett V. Men det är också där vi ska komma ihåg när många pratar om att det är hög värdering på amerikanska börsen. Så här, ja, det må så vara, jag försvarar inte den värderingen. Men vi måste komma ihåg att vi har en helt annan sammansättning i USA. För vi har, det sa jag tidigare, bankverkstad i Sverige, vi har kemi och fordonsindustri i Tyskland, gammelindustri och Norge, det är energi och det är laxbolag och det är försäkringsbolag. Oljeindustrin går inte jättebra. Nej. Finland liknar oss ganska mycket. Så att vill du någonstans ha tech-exponering, ja, men då blir det ju till USA du får söka dig. Och de har som sagt julafton lite grann just nu. Och det är inte bara akronymen FANG. Vi tappade Spotify till USA, vi tappade iZettle till PayPal i USA, vi tappade Mojang, vi tappade Skype. Så det är ju liksom dit de bolagen söker sig. Och man måste någonstans reflektera kring... I och för sig spelar det ingen roll vart i världen ett bolag än är noterat, för det är ju på bolagens egna meriter som man ska köpa det på. King tappade vi också till Activision Blizzard. Så då kan det vara så att ja, jag tror att fler människor hade ägt Spotify om det hade varit noterat i Sverige, för att man tycker att det är lite läskigt att köpa amerikanska aktier, men det är bara där de är noterade. Så här har det sett ut historiskt. Vad som händer den här gången, vi får se. Men USA är ju bättre positionerade bransch- och sektormässigt än vad vi är, som är lite mer beroende av gammal industri. Mm. Avkastning FANG då sen början av året. Netflix
och Amazon är de som har gått bäst. Amazon vet knappt hur de ska kunna rekrytera tillräckligt med folk. Jag ser att de skriker efter personal nästan hela tiden. Det går ju riktigt bra för dem. Ja. Och det här är också sen, det här är year to date, så det är liksom sen årsskiftet. Mm. Vi ska komma ihåg att börsen toppade ju liksom i februari, slutet på februari. 20 februari. Så det här är inte sen botten om det är någon som undrar. Nej. Utan det här är i år. Ja, det här är inte sen botten och det här är inte heller i svenska kronor, utan det här är ju amerikanska dollar. Nu blottar jag min okunskap just nu, men jag kan tänka i och för sig. Vi har varit uppe i nästan 10. Jag tror att dollarna kanske har lite försvagats på senare tid. Nåväl, jag låter vara osagt. Jag blottar min okunskap. Men det här är alltså dollar och inte svenska kronor. Då. Men det blir ju lite grann som de säger i Amerika. Att stay at home economy eller couch economy. Det är för att du tittar på din Netflix. Och med den vill du förmodligen inte säga upp. Amazon, där beställer du din mat via e-handeln. De tuffar på. De bolagen som hade strukturella medvinden innan corona, de fortsätter ju att frodas i det här klimatet. Och jag menar, vi har haft i den här utsövarkvarten tidigare, så vi har pratat om streaming wars. Och där har vi ju sett att Walt Disney, du kanske adderar den på toppen, men uppenbarligen så verkar det ju inte vara som att Netflix heller tar jättemycket stryk. De adderade 15,77 miljoner, jag höll på att säga miljarder, men det ska inte vara miljoner abonnenter i förra kvartalet. Det var betydligt mycket högre än vad de själva hade trott. Och det kanske är så att de faller tillbaka lite abonnenter när det här är över. Nåväl, det går ganska bra för dem. Jag ska säga att jag skulle inte säga miljarder, jag vet inte varför jag sa det. Här. Jag ville bara säga, för att jag tyckte det var lite rolig dynamik. Jag vet att det finns inte ens 15,77 miljarder människor på planeten. Här, det vi är 7,8 om någon undrar. Facebook, där har vi också sett att Facebook går in på Facebook Shops. Och teamar upp lite grann. De har haft ett samarbete med Shopify tidigare. Och det här fortsatt samarbete med Shopify. Men här har de alltså 2,6 miljarder månatliga användare på Facebook. Och man pratade tidigare om hashtag delete Facebook. Och så här, hur många deletade Facebook? Gjorde du det? Nej, det jag gjorde inte det. Axel, deletade du Facebook? Det kommer ett nej inkommande så här, med röksignaler. Det är rätt många som inte gjorde det. De har rätt många användare, det är konsumenter. Småföretagare har det oerhört jobbigt just nu. Jag är lite nyfiken, Albin. Kan det här bli retail-döden? The death of brick and mortar och mom and pop stores. Kan det här bli en renässans för småföretagare? Att ta hjälp av Facebook? Att ta hjälp, för jag kodar inte ihop en webbshop över en kafferast. Nej, men så är det väl. Det kan väl vara en digitaliseringshjälp för de här. Och enorm, tror jag. På tal om Shopify, jag kunde inte låta bli att tänka. Visst var det de som bestämde att från och med nu så är det, jobba hemma är deras default. Vill du vara på kontoret, då är det, vad ska man kalla det för, extravagans. Extraordinary. Ja. Jag vet inte. Jag vet att många techbolag säger, även Facebook har sagt, kom tillbaka i slutet på nästa år. Nu vill. Ja. Det är många. Nej, men jag tror Shopify bestämde inte nästa år, utan permanent. Ja. Nu är vi ett bolag där default, alltså liksom standard när du börjar, är att du sitter hemma. Och så får du fråga, hej, ursäkta, går det bra att jag får ha en kontorsplats? Förstår du hur mycket man kommer nytta och maximera julfesten? Twitter och Twitter är verkligheten. Ja, är intressant. En annan grej jag tänkte som var intressant när du drog det här med Disney och Netflix. Det är ju en rätt intressant dynamik, för jag menar, om du tar två bilmärken som konkurrerar, du kan liksom, ja, det beror på om du samlar och sådär, men du kan ändå bara köra en bil åt gången liksom. Men och det, tala för dig själv. Ja. men och det är klart att du bara kan titta på en åt gången, men det är ändå så här, de har olika content och det blir väl kanske inte riktigt samma direkta konkurrens som man ändå tror, för att man vill ha både Disneys content och Netflix content, och då betalar man, om man har råd, gärna för två abonnemang, kontra att det känns onödigt att betala för två av någonting där man bara kan använda en, så att säga. Trenden i USA med cut the cord den är högst reell. Det går i rasande fart. Många digitala abonnemang i USA betalar du långt norr om 1 000 kronor för. Min lekmannamässiga uppfattning är att det är mer prisvärt i Sverige än vad det är i USA. Det är klart mycket sport som påverkar. Du är ju sportfantast, sportanalfabet. Men även där ser vi ju Netflix, Walt Disney, att de lägger in sin ESPN i ett paket, bundlepaket, som min lekmannamässiga uppfattning är att det är inte speciellt pikant prisat, även när du får liksom tutti barotti i förhållande till vad man betalar när man har liksom tre hål i väggen. Och skulle du någonsin binda dig 12 eller 24 månader på ett digitalt tv-abonnement idag? Nej, det känns omodernt. Det känns omodernt. Bra. Det går fort i hockey. Den här är inte helt skarp, tyvärr. Men den är vacker. Ja, den är vacker. Det här är SBBs kursgraf.
med candlesticks. Har du blivit trader som börjar köra candlesticks här? Jag älskar candlesticks. Jag kan inte köra någonting annat än candlesticks. Nej. Och det beror ju på lite grann också när man läser i media. Nu uppviglade du, men vi får hålla det kort. I media kan man säga att börsen bottnade den 20 mars och toppade någon annan gång och sådär. Och då blir allt så här, nej, inte alls. Den bottnade den 16 mars och det toppade 20 februari, inte 19, inte 23, 20. Det är därför att det kan hända ganska mycket under dagen. Ta den här dagen som exempel. Vi har för övrigt inverterat färgerna som du ser, så rött är uppgång och grönt är nedgång. Men... Och tänk de här två dagarna. Ja. Det är så att här, det ser inte ut som att det har hänt så där jättemycket. Och här har det hänt lite mera. Men då har jag haft en jättesvängning under dagen. Tänk dig den dagen när vi var ner 11%. Vilka enorma svängningar det är under dagen. Och säg att du kan köpa en aktie på... I det här fallet så var den uppe på en strax under 20 spänn. Då. Och gick ner på 10 till 10,84 när det kom besked om att vd och grundare Ilja Batljan var anhållen. Ingen mer information, precis som coronapandemin. Det är totalt nattsvart, man har ingen aning. Det är helt grusat, man vet inte vad som händer, man vet inte hur man ska räkna. Och det kollapsar. Den dagen, 5 maj, när det gick ut från Ekobrottsmyndigheten att han var anhållen, om man bara visar en stängningskurs då, du får liksom inte med den här jättesvängningen som kanske är intradag. Så jag kan inte använda någonting annat än candlesticks. Mm. Men det här är rätt intressant också, att den föll 44,4% som mest. Säg så här, säg att den skulle öppna på 10 kronor, falla 44,4%. Det kommer ut information samma dag som säger det är lugnt, det är ingen fara, och den skulle hämta tillbaka fallet. Då ser det ut på en stängningskurs. Den här linjegrafen kommer ju se ut så där. Det kommer inte ha hänt någonting från dagen innan, kanske lite så där, ändå ingenting. Men det har varit en rörelse på 44%. Den ser du ju inte om du inte tittar på exempelvis då candlesticks. Men det här är intressant för att från då 5 maj och fram till idag när jag tog fram den här grafen så är aktien upp 56% igen. Man brukar säga att marknaden kanske inte är effektiv. Jag är ingen vän av den effektiva marknadshypotesen eller effektiva marknadsteorin. Och här är det total osäkerhet. Alla tolkar informationen olika. Väldigt många svartmålade honom direkt. Jag har ingen insyn överhuvudtaget. Man släppte dem dagen efter och sen så la man ner förundersökningen för att det inte fanns bevis. Det kommer fortfarande kanske finnas någon form av rabatt för man tänker att han kanske är skyldig men de kanske inte kunde bevisa det. Jag tänker inte grotta mig in i de bitarna. Det enda jag vill visa det är att så här reagerar marknaden ibland. Ner 44%, upp 60% på några veckor. Det svänger fort i hockey, det kan gå väldigt fort. Visst var det en bra rubrik jag satte? Ja, den här kör även jag med, fast jag är sportanalfabet. Och jag gillar inte ens hockey. Nej, och jag tänker så här, här kanske man skulle kunna fundera. Jag, vd och grundare, viktigt för bolaget. Men är det rimligt att man nästan halverar kursen i bolaget? För någonstans så kommer fastigheten fortfarande ett värde. Ja, men jag tror man intervjuade, jag tror man fick tag på, kan det ha varit Jens Engvall? Som sa det när vi just var där nere, att det här är djupt beklagligt såklart. Det här var innan man visste och innan, alltså det här var innan han släpptes och innan han friades från misstankar. Djupt beklagligt, men vi måste ju komma ihåg att fastigheterna har ju fortfarande samma i kassaflöden som innan han blev anhållen. Och frågan är om de var värda då en liksom 44% rabatt på det. Ja, man kan ju diskutera. Vissa VD:ar är ju väldigt viktiga för sina bolag, eller kanske ibland till och med är sina bolag, men ja, där är... ja, och då kommer en kommentar där. Men det är väl klart att vdn, att hans förehavande påverkar aktiekursen. Absolut, må så vara. Det kan finnas en förtroenderabatt. Det kan mycket väl vara så. Men kassaflödena finns där. Och då var någon annan som sa, ja, men kolla på kapitalstrukturen. Finansieringen kommer ju vara dyrare. Ja, men vi vet ju i det här fallet att refinansieringsbehovet är mycket, mycket lågt kommande året. Så att är det någon som får sitta med den svarte Petter, om så skulle vara fallet, då är det ju obligationsinnehavarna. Det argumentet faller ju också på sin orimlighet. Mm. Och då är det så här, jaha, nej, men de här fastigheterna, det blir ju väldigt jobbigt om finansieringen fördyras. Nu gör den ju inte det i närtid. Ja, men... låt oss spekulera med att SBB har en viss kapitalstruktur. De har ett lågt refinansieringsbehov, det har han själv sagt. Men lek med tanken att shit hits the fan och allt går käpprätt. Precis som du var in på, Albin. De här fastigheterna har ju ett värde för en annan ägare. Det kan ju vara någon annan, kan vara en pensionsstiftelse som köper och äger de här istället. Så just det här, och det här gick väldigt fort, det gick blixtsnabbt. Men var det rimligt, det beskedet,
att man nästan såg en halvering. Det vi såg var väl framförallt också den klassiska devisen att det värsta börsen vet, det är osäkerhet. Ja. Och då, det är då de största reaktionerna både uppåt och neråt kommer. Och jag kan inte, vi ska sluta här, men jag kan inte säga någonting heller hur vad som är rimligt att agera eller inte. För att här vill ju alla ut på en gång förmodligen om man står nära utgången. Och sen vill man ta hem sina spelmarker och se hur andra reagerar. Man vill ha mer information på vad som händer. Man vill inte ha total osäkerhet. Och sen kan man agera. Vi är riskavärta. Ja. Och det här är liksom, det här, då blir det flockmentalitet. Då blir det trångt vid nödutgången. Och den här behöver vi inte stanna på jättelänge, för nu har vi ingen tid. Nej. Men alla de här bokstäverna som man pratar om, V-shape, U-shape, swoosh-shape eller Nike-shape, Z-shape, W och L och allt vad det är. Det här visar bara hur det är ingen som vet. Börsen har ju visat att den har återhämtat en del av fallet i Sverige. Jag dricker för lite vatten. Ni vet att jag dricker väldigt mycket vatten under det här programmet. Men sammansättningsmässigt så är de bättre positionerade och börsen har hämtat sig mera. Men ekonomin, där tror väl bedömare att de kanske kommer att återhämta sig till slutet av 2021. Men att då har man ju bara återhämtat fallet. Då har man ju faktiskt inte tagit, jag hörde en podd idag som sa att om vi hade haft en naturlig prognostiserad BNP-utveckling, då hade vi stått 5% högre slutet 2021. Mm. Så att det ser ut som att det här blir längre än vad många bedömare har trott från början. På Twitter, hashtagga uppesittarkväll och skriv vilken formation ni tror att återhämtningen blir. Vad blir det för återhämtningsscenario? Blir det V, blir det U, blir det swoosh? Snyggt. Det får ni kommentera. Och sen, visst ser vi en minskning av introduktioner även i år, börsintroduktioner. Men det tycks ju inte vara påverkat av rådande läge, för det är en trend vi har sett sen hypen peakade 2017. Och det fortsätter ju ändå komma ut en hel del, ungefär i takt med vad vi var 2012-2013. Det är inte Sverige då, för jag menar 2016-2017, där var det var tokigt. Vi fick in 79 bolag på First North och vi tog in 115 i Norden. Då har vi inte ens pratat om huvudlistan. Jag tror att vissa såna här memes på Twitter, när det finns ett fisknät och det bara sprutar fiskar över ett nät, en sån här klassiker. Det bara sprutade in bolag. Sen såg vi också i USA många bolag kom in till börsen som inte... De tjänade pengar, men de gick inte med vinst bottom line. Det är kanske lite jobbigare, speciellt om du inte har en past profitability. Du såg hur Uber och Lyft handlades. Nu är ju Uber intresserade av Grubhub också för matleverans och gått in mer på det spåret. Nåväl, det jag tycker är intressant här, det är ju att vi ser att det ändå finns ett visst tryck att faktiskt notera sig. I Sverige så stängs ju det fönstret ganska fort om det blir liksom piskar upp till storm på börshavet. Då drar man ganska snabbt tillbaka sina noteringsplaner. Men globalt så det kommer lite bolag ändå. Mm. Och det var den här utsvararkvarten där pennan. Och så kanske vi får en liten slutvinjett. Axel, kvällen är din. Ja, exakt. Nej, men jag vet att klockan är egentligen slagen, så jag kommer officiellt säga så här. Hon är faktiskt 21:58. Vi drar över 2 minuter ikväll. 2 minuter drar vi över. Nej, dra av musiken. Det är 2 minuter. Det är minuter kvar här. Vilken makt och inflytande du har. Jag vill bara svara på det där. Röda strumpor på investerarna trots dagens starka marknad. De är inte röda. De är rosa. Det är en mellanskillnad mellan grönt och rött. Det är lite neutral. Det var inte inverterade candlesticksfärger att rött var uppåt. Eller? Exakt. Ja. High five. Ja, precis. Får inte lämna någon. Axel, har du... Datorn dog ju precis, men det var väldigt mycket frågor om lite allt möjligt. Det var några som undrade vad ni har köpt eller ska köpa den här månaden. Ja, det kanske vi kan avsluta med. Lite frågor om indexförändringar, hur det påverkar. Vi såg MSCI har ett index där vissa bolag åker in och ut. Som undrar lite varför och hur det händer och hur det påverkar. Har ni någon... Jag dela med er om det. Jag tror att det påverkar ganska mycket. Man tar man OMXS30, det är halvårsvis omviktning och där tittar man ju liksom på 45 bolag och man ser vilka omsätts allra mest och så är det 30 som får kvala in där så att säga. Mm. Man brukar ju se rätt mycket effekt faktiskt vid de omviktningar. Man kan ju tänka sig men det där fattar ju alla. Mm. Men så här, fonder som ska in och fonder som följer så här, man brukar se ganska knepiga indexrörelser. Ja. MSCI är väl jag vågar inte säga att det är världens största, men det är åtminstone en av världens största. Ja. Jag tror att de är störst. De är ju börsnoterade också. Mm. Vilken medvind de har av allt fler indexfonder. Men ja,
jag skulle säga att det där påverkar definitivt. Så in och kolla metodiken på indexerna. Methodology hittar man på Nasdaq, OMX Nordic exempelvis. Kolla hur de omviktas och sådär, om man verkligen vill grotta ner sig. För att mitt svar är att det påverkar definitivt. Jag kan tänka mig också att det gäller. Som man ser själv, det är ganska prisokänsliga flöden. Det ska in och det ska ut. Liksom. Vi ska ha så här mycket, punkt. Vi har ett jättebra exempel på det, typ Fingerprint med den här ETF:en som gick in och bara smällde upp kursen. Jag tror aldrig sett ett sådant aggressivt köpflöde någonsin. De bara ska ha liksom, för att de viktar dem i sin portfölj. Så att det påverkar som du säger också, och det kan vara värt. Det kommer ut de här nyheterna. Det släpps väl typ, jag sitter i Affärsvärlden nu eller något, vad det var. Så kika lite där, och även de här microcap-indexen som de har i de mindre bolagen, där kan det ju vara ännu större påverkan. Mm. Där Twitter, det blir en sån här meme, shut up and take my money, för att då kommer in en massa pengar och de ska tracka till index, och då måste man trycka på köpknappen. Ja. Vi tar en Twitterfråga från Prins Albert, eller att är det en större risk att köpa amerikanska aktier nu när det är val i USA, eller rättare sagt valår i USA, för valet är ju ett litet tag. Alltså det har ju varit, marknaden har ju rört sig när exempelvis Bernie Sanders, när han gav upp sin presidentkampanj, då var det positivt för börsen, för Trump är ju bättre och trevligare mot Wall Street än Bernie, som ses som någon form av kommunist i USA, trots att han är så långt väldigt höger på vår skala, om man ska säga så. Så jag tror absolut, det kommer ju nu som det är, med allt vi har nu med corona och allting, så tror jag att det kan bli extra säkert. Påverkar det sentimentet? Kommer ni ihåg vad som hände med Trump? 9 november i USA, 2016, 10 november i Sverige när vi vaknade upp. Glömmer börsen var ner 3,6%, stängde plus 1,2. Ja. Glömmer aldrig. Men det finns mycket statta. Googla stock market during election years. Det brukar väl oftast vara positiva börser på... Jättemycket sånt där spännande statt. Det är verkligen en rekommendation att googla. Och amerikanerna har ofta mycket bra statt. Statistik. Nu är det bara 2 minuter kvar. Jag tänkte läsa upp också Ara, min kära kollega som har skrivit här. Han kör sparkvot 60%, fyller bara kassan. Månadens spaning idag från honom är att han körde tenta via Zoom och imorgon via Adobe Connect. Vi studenter är överens, säger han. Zoom är ljusår före. Så då fick ni en liten spaning, textspaning från Ara. Nu är det bara 1,5 minut kvar. Vad köper ni den här månaden då? Det brukar alltid folk vilja veta. Jag har ju sagt att jag har ökad aktivitet och mera duttar. Jag duttar mer av mina än jag har. Men jag är lite sugen också på lite mera amerikansk, känner jag. Men sen är det alltid valutan som är lite jobbig. Men jag kör också lite typ tyska börsen, lite ETF-er. Jag har väldigt mycket av min exponering i USA. Lite kul med lite risk, typ flygbolag. Nej, det är inte kul. Det är väldigt kul. Nej, det är inte kul. Men det är mer så här, men det är roligt för att de har blivit så himla maruderade på börsen. Och kryssningsbolagen. De är lite mer försiktiga med. Men flygbolagen, det känns som att de är en ganska stor grundpelare i ekonomierna i länderna. Plus att de blir utspelade av staterna och Lufthansa idag exempelvis. Men jag investerar ju numera även jag har inte varit så aktiv där, men i ETF-er. Jag är Nasdaq 100. Jag gillar det verkligen. Nasdaq, som vi sagt, Investor är största ägare. Det är de 5 största bolagen på Nasdaq är 39% tech. Jag får de 100 största. Det där har jag gått halvvägs mot fonder, börshandlade fonder. Ja, hörni. Det var det vi hade att bjuda på för idag. Tack för att du var här, Axel. Tack för att du var här, Niklas. Och tack alla gäster och tittare i flödet. Och hur, vad köpte du då, sa du? Jag kommer lägga allt i en kassa för att köpa lägenhet. Det var det. Hej då!